PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna. What? Hello? Gigantor och rakon är här för att stanna. Fantastiskt. Oh shit, jag har ju fan inte ens... Oops, jag har inte öppnat något rätt kamera för rakon. Sådär ja. Nu ska vi se om rakon kan vakna upp. Kan det vakna upp, rakon? Kan det vakna upp? Rakon vill inte vara med då. Nej. Vad fan har hänt där då? Så ja. Haha. Amazing. Dun, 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 dun. Och så det blev väldigt skuffad start här. Jag var tvungen att starta om massa grejer här. Oj jävlar vad insommat det var. Tricky, du behöver väl bara en distributör. Ja, jag behöver en distributör och en publisher egentligen. Alltså någon som tar hand om allt det där. Jag vill bara inte röra det. Om jag ska upp på jag hatar ju Spotify för det första. Jag vill inte sitta och dola med det utan överhuvudtaget. Men vilka alternativ finns det för Spotify? Det finns ett par, men jag skulle inte använda någon av dem. Eller jag menar, jag har lagt ut musik tidigare på Spotify och man blir bara blåst. Jo, men samma här. Samma med YouTube Music också. Vi får gå tillbaka till kassettband. Ja, jag kan släppa det på LP till folk istället. Nej, men alltså jag kan säga alltså, jag är inte så intresserad av distribueringen av musik. Vi kommer släppa musik, men det kommer vara lite mer seriöst. Men jag tror att vi bara skulle kunna rippa introt till den här och lägga på YouTube för de som vill lyssna på det liksom. Det skulle funka. Nåja, okej. Nu ska vi köra introt. Hur som haver. Och vill någon hjälpa till med det, är ni mer än välkomna. Om någon tycker sånt är kul och intressant. Alltså det är ju en egen grej. Men som sagt, det är inte så prioriterat. För mig, eller vad jag gör just nu. PTV av statarjävlar. Det är torsdag! Du kan ju lägga upp den på Pirate Bay. Ja, jag kör introt nu. Det är torsdag den 17 februari 2022. Det är vi steg och steg bort från underbara Manhattan mitt på Kungsholmen, alldeles som typ mer eller mindre vanligt. Och idag vill våra medier snacka om bland annat det här. Kraftiga stormar drar genom Europa, flera döda. Kraftiga stormar har under torsdagen slagit hårt mot flera länder i Europa, rapporterar TT. Vindar på upp till 50 meter per sekund har mätts upp på sina håll. SD-ledaren... Ja, okej. Okej, alltså annan nyhet. SD-ledaren vill inte välja mellan Biden och Putin. Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson vill inte välja mellan Joe Biden och Vladimir Putin. Han fick frågan i SVT:s 30 minuter. Jag kan förstå att man lyfter på ögonbrynen här i den här frågan. Kritik efter Åkessons svar. Vart går Kristerssons gräns? SD-ledaren Jimmie Åkesson får kritik från flera politiska motståndare för det här uttalandet. Bland annat av Kristersson som säger att det är obegripligt att Åkesson inte skulle kunna välja. Man får nog hålla med. Begränsad attack trolig följde på Östersjön. Ryssland fortsätter, det är Estlands underrättelsetjänst faktiskt. Ryssland fortsätter flytta soldater på Ukrainas gräns och kommer troligtvis genomföra en begränsad attack mot landet. Det ser Estlands underrättelsetjänst.
Samtidigt som Musks Neuralink nekar till misshandel av försöksapor. Flera av de här nyheterna hoppas att vi kan gå tillbaka lite till, för det är faktiskt nyheter som vi inte har pratat så mycket om, som är värda lite kommentarer. Samtidigt, lite på samma tema, man med inopererat grishjärta återhämtar sig bra. Positiva nyheter misstänker jag. MSB, miljoner saknar plats i skyddsrum. Ska vara så. Enligt Andreas Johansson, enhetschef på MSB, är det inte meningen att alla ska garanteras en plats. Skyddsrummen är en del av system där även utrymning och inkvartering på annan plats ingår. 3 miljoner människor saknar plats i skyddsrum. Får man reda på vem det är som inte har plats? Jag misstänker att ni bönder där ute, jag som adlig har ju naturligtvis ett helt eget slott under marken. Beslutet kommer för sent och kan landa fel. EU-domstolen har under torsdagen dömt att bidra till medlemsländer som inte lever upp till rättsstatens principer kan stoppas. I en analys skriver BBC:s Bryssel-korrespondent Jessica Parker att domen kommer för sent och att den troligtvis inte kommer bli så effektiv. Samtidigt är det stor ilska i Polen och Ungern. De ska tydligen får man inte förtrycka homosexuella hur som helst och minoriteter hur som helst. Och samtidigt och underminera demokratin och samtidigt få pengar. Stor ilska som bland annat ledde till att en av Ungerns MEP:are heilade i Europaparlamentet. Det är snyggt. Det är sättet att få sin vilja igenom. Det är bra att... We're living in the worst of timelines alltså. Nu går vi över till det här. Pop. Så ja. Då var vi där igen i vår lilla vanliga view och nästa nyhet är den, ja exakt, SDs EU-kollega heilad i parlamentet. Den bulgariska EU-parlamentarikern Angel Dzambak har hamnat i blåsväder efter att bulgariskt ställt sig upp och gjort nazihälsningen under en omröstning i EU-parlamentet i Strasbourg. Vi kräver att gruppen ska ha ett extra styrelsemöte för att få en rimlig bestraffning för agerandet är oacceptabelt, säger Charlie Weimers SD, som i alla fall har försökt göra någon form av... Nu har vi din skärm... Förlåt. Så. Nu så. Vad bra. Men vi skulle kunna hoppa tillbaka. Vänta här nu. Kringlan är väl inte rätt person att snacka om. Man borde välja mellan Putin och Biden med tanke på att man får snacka om Ryssland på den här kanalen utan på Pekatoliga Väster. Vem väljer du, Kringlan? Okej. I frågan ställd till mig är det självklart att man väljer Biden. Alltså... Jag vet inte... Jag vet att det här är lite av ett trollfråga. Men som jag har sagt tidigare, alltså jag vill ha mer demokrati, inte mindre. Jag vill att arbetsplatserna ska demokratiseras. Jag är väldigt anti-auktoritär. Min kritik mot väst är att vi inte är demokratiska nog. Och att vi håller på med kolonialism. Och att väldigt många människor här mer eller mindre liksom tror att väst är på något sätt goda, att vi är på något sätt färdiga i utvecklingen. Det är ju inte att vi ska ha mindre, det är ju inte att vi ska bli mer som Putins Ryssland eller som Kina som jag vill. Jag vill att vi ska bli mindre. Min kritik mot Europa och väst kommer från att jag är i Europa och väst. Det är här jag kan påverka politiskt. Möjligheten att påverka politiskt även som född ryss hade varit extremt liten. Jag får nästan börja varenda sändning med det här, tror jag. Bara så att jag prefacear det här nu. Alltså för mig är det inte ens ett val. Så här, välj mellan Biden och Putin. Jag vet inte riktigt vad frågan är. Vi går tillbaka och tittar lite på själva frågan. Men jag menar, oavsett kontexten för frågan är det ingen fråga alls. Det är ju bara självklart att Biden och USA liksom, där är vi betydligt närmare. Det är ingen diktatur i alla fall. Det är någon form av hjälplig demokrati åtminstone. Med det sagt så finns det naturligtvis jättemycket man kan kritisera USA för. Och bör göra. Och hela väst. Det är ju liksom...
Men i valet, i alla fall. SD-ledaren vill inte välja mellan Biden och Putin. Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson vill inte välja mellan Joe Biden och Vladimir Putin när han fick frågan i SVT:s 30 minuter. Jag skulle inte vilja ha någon av dem som premiärminister eller statsminister i Sverige. Han påpekar samtidigt att USA är ett västerländskt demokrati och Ryssland är en auktoritär stat. Ja, men exakt. Självklart välja USAs samhällssystem framför det ryska, sa han vidare. Åkesson ovillig att kritiserades omgående av politiska motståndare. Jag kan tycka att man... Alltså, du vet, det här beror lite på vänta här nu, välj mellan vadå som statsminister för Sverige. Ja, i alla fall hade man ju valt Biden före Putin, förutsätter jag. Alltså det är dumt hur som helst. Men alltså själva frågan är ju lite absurd. Men svaret är så jävla korkat. Alltså vi håller på att gå in i ett krig mot Ryssland liksom. Och det är fortfarande svårt för SD att välja sida på ett sätt. Och jag vet inte om man ska så här är det. Den här att man alltid ska tvingas att välja någon sida så att man liksom måste vara på ena sidan eller den andra. Jag tycker ofta det är ganska fult och på ett sätt onödigt. Alltså man måste ju kunna kritisera och prata om båda sidorna liksom, och försöka se det ur andra perspektiv. Men i valet av vem skulle du helst se styra Sverige? Liksom, jag vet inte. Det känns som ett icke-val. Du måste ju vara ganska så borttrollad för att inte välja Biden. Och föreställ dig den här frågan istället. Vem hade du velat se styra Sverige? Trump eller Putin? Det är väl säkert så han har tolkat det. Jag menar, det roligaste är ju här hur politiserad högern är i det att de hatar Biden så oerhört mycket. Alltså att de kan sätta Biden överhuvudtaget i samband med, liksom, deras politisering är störd. Jag menar, om det var Trump eller Putin skulle jag fortfarande säga Trump, liksom. På grund av att det är fortfarande någon form av hjälplig demokrati. Åkesson kan inte svara ja till Biden på grund av sina egna. De äter av samma hjärntumör från USA som resten av magarrörelsen, exakt. Så liksom det här, men det är så jävla idiotiskt. Jimmie Åkesson verkar återigen sakna demokratisk kompass och kan inte välja. SD förnekar sig inte. Alltså det som gör det här extra problematiskt är att man röstade ju nej till att ge EU till... Man har ju röstat nej till att ge hjälp till Ukraina. Vilket man motiverar med massa olika saker. Att man ska inte hjälpa på plats tydligen. Ni vet hur SD har tjatat om att man ska hjälpa på plats. Men nu ska man inte göra det för det leder ju bara till korruption. Så de har ju liksom ingen enhetlig linje i någonting. Och det är ju liksom, det är så jäkla korkat. I samband med det då sitta i tv och säga att Biden och Putin är lika illa ungefär. Skulle inte vilja ha någon av dem som premiärminister. Det är ju bara så här hål i huvudet. Liksom. Jag vet inte hur det är bara en liten springpojke för Ryssland. Det är ju exakt det som blir grejen med det här. Liksom, vi står inför ett möjligt krig med Ryssland. Liksom, what? Nationalisterna i Sverige har lite svårt att vara nationalister om man säger. Liksom den första man skulle kunna tycka så här borde vaja med svenska fanan och säga nu Ryssland är ett hot i det här fallet mot hela Europa och Sverige i synnerhet. Liksom, Sverigedemokraterna som snackar om problemet med flyktingar. Liksom, ja, men då måste vi ju verkligen se till så att vi på allvar sätter ner foten mot Ryssland. De kan inte gå in i Ukraina. Men ja. Åkesson vill väl inte bara ha Biden av andra anledningar än Kringland. Åkesson tycker säkert att han är för progressiv i en del sammanhang, men Kringland tycker att Biden är för konservativ. Ja, jag tycker att Biden är en nyliberal, livsfarlig president. Alltså, så här, Biden öppnar vägen. Han står där, han är en medlöpare. Han står där och håller dörren öppen för fascismen och bara kom in. Det är lugnt. Jag gör ingenting. Bidens uttalande innan var ju det här, ett av skandaluttalanden var ju att han sa till sina donors att de inte skulle oroa sig för han skulle inte göra någonting. Det är det enda löftet han har hållit. Han står och håller dörren öppen bara för nästa riktiga fasciststyre.
Det är ju värre att vara fascist än att vara den som öppnar dörren och säger hej, kom in och inte gör någonting åt det överhuvudtaget. Men jag menar, båda är ju naturligtvis illa. Trump var kompis med Putin. Alltså... Ja, det hade varit festligt om det här hände under Trump. Man kan säga så här. Republikanerna det finns inga kompisar med Ryssland. Och är det någon som har lyckats dupa Trump in i väggen varenda gång, så är det ju Putin. Om man ska vara riktigt ärlig. Men det är klart att Putin hellre ser ett destabiliserat... Alltså, Putin vill ju ha ett destabiliserat USA. Det är ju därför han stöttar den fascisthögern så mycket det går. Jag menar, det är ju liksom... Men jag menar, Biden är väl bra för honom också. Jag tror inte att Putin ser det som negativt ur sin egen grej att USA är America first och blir en slags fascistparia direkt. Specifikt inte, eftersom det är mer alignar med hans egna politiska ideal också. Vad hände med stackars Raccoon? Kom igen nu. Vad fan? Raccoon har fått en aneurysm. Vi får starta om. Face rict. Mike Pompeo för president 2028. Åh, herregud. Jag vet inte, 2024 ser ju jättetråkigt ut för demokraterna. För ska jag säga, alla som tycker att det är bra om vi har en demokratiska system. Alla som tycker det här med yttrandefrihet är bra borde reagera lite. Nu ska vi se. Så. Jag hoppas jag har klargjort min position lite grann, eftersom Ströjslörke, vill du fortsätta trolla? Kanye West for president. Ja, jag vet inte. Jag ska säga USA verkar lite kört, om vi säger så. Men det öppnar ju upp då för länder som Ryssland att ta åt sig kakor av Europa. Så att... Nej, men det är bara kort och gott rätt otroligt. Det är helt otroligt hur SD kan hålla på så här. Och det får en ju verkligen att fundera på. Ni vet den här Egil Putilov-skandalen. När det visar sig att det har liksom verkar smusslats in pengar i Sverige via ryska tveksamma grejer som har gått till SD. Och flera av de här grejerna. Man bara undrar liksom, vad fan får ni era pengar ifrån? Vilka är det som betalar Riks egentligen? SD-TV. Jag menar, det finns ju ett reellt problem här som vi har pratat om flera gånger, att man får ju vara försiktig. Det är bra, men jag kan säga så här. Jag tycker inte att det med nödvändighet är fel med en global marknad. Jag tror att det kan vara jag tror att om den skötes rätt och inte som det görs idag, att det, naturligtvis att människor ska få resa mellan länder och alla sådana där grejer. Men det är ju självklart att sälja stora hamnar till ryska bolag som är direkt kopplade till... Man får ju vara en bra jävla nyliberal för att tycka att det är något jättepositivt. Ja. Vi hoppar tillbaka här också till Estland. Till Musks Neuralink, som vi inte har... Vi pratade lite om det här. Om det är någon som har några bra länkar om det här så får ni gärna posta. Jag kan säga att det var ganska störande när jag läste om det. Nej, inga bilder. Min katt gjorde något. Förresten, oj. Otto kommer inte idag. Han är faktiskt upptagen. Det har varit någon panikdag. Men han är ju med imorgon som vanligt vid Käbble. Så. Jag ska öppna här också. Där, snyggt.
Röker apan? Nej, det här är en bild från när de visar, jag vet inte vad de visar. Vi satt ju och tittade lite på det där förra gången. Men jag ska se om jag kan ta det här lite ur minne, för jag har faktiskt ingen riktigt bra länk. Men jag läser den här först. Musks Neuralink nekar till misshandel av försöksapor. Den ideella amerikanska organisationen Physicians Committee for Responsible Medicine, PCRM, anklagar Elon Musk medicinska forskningsbolag Neuralink och deras samarbetspartner vid University of California för att misshandla aporna som används som försöksdjur. Enligt PCRM har aporna fått sina hjärnor stympade i usla experiment och sedan lämnats att lida och dö. Neuralink nekar anklagelserna i ett inlägg på Twitter. Enligt bolaget hade flera apor underliggande hälsoproblem och dessa fick avlivas, vilket ledde till att forskare gjorde ingrepp på kadaver. Ytterligare 6 apor fick avlivas efter komplikationer med implantat eller på grund av användningen av bioglue. Neuralink skriver att man förbundit sig att arbeta med djur på det mest humana och etiska sättet som är möjligt. Jag vet inte om vi vågar titta på den här PCRM. Men där är claimen. Men det är alltså att apor som har fått det här implanterat har börjat spy efteråt. Vissa har dött. De har blivit liksom, de har gått in och lagt trådar i hjärnan på de här. Och man har använt ett bioglue som inte är godkänt. Som man liksom verkar ha smetat på hjärnan, vilket har lett till problem för flera. Så åtminstone då där, vad det stod där var att 6 har avlivats av direkta komplikationer vid att man har försökt få sätta in Neuralink-skiten i deras hjärnor. Det är väl återigen ett projekt som visar sig vara liksom... Man kan säga så här, Elon Musk efter Tesla fick ju en extremt många fanboys. Och inte minst hur mycket statliga subventioner som helst från hur många som helst att hålla på med massa olika projekt. Problemet med många av dem är att det är helt uppenbart att man liksom inte har varit ens i närheten av det rent tekniskt, utan man har liksom bara kört där fail until you succeed-grejen ungefär. Och den kanske fungerar i mjukvaror, men den fungerar ju inte liksom när det gäller folks liv eller bilar eller du vet massa sådana saker, eller djur, levande människor och djur. Att liksom det är inte bara så här, oh, oops, we failed, we killed liksom någon. Det är... Den är ganska livsfarlig och det verkar vara satt i system nästan tillsammans med de här under så här hyperwave, vad fan de heter, att komma på så här, att liksom försöka hypa upp så här futuristiska lösningar som är svindyra och sälja in det till väntande tech bro boys som bara Elon och så här futuristiska demokrater och framförallt om en världsledare som bara, jag vill också vara en del av framtiden. Så det har ju liksom, det verkar vara lite av en grift. Autonom körning som inte aktivt mördar cyklister any day now. Exakt. Jag menar, som de flesta har sagt så verkar ju det vara, det är ganska långt borta och jag tror att man kan förstå varför det är mer komplext. Men att man hela tiden försöker hypa saker där större delen av forskningsvärlden ändå säger, fast det här är nog inte sant, alltså att vi kan göra det här. Det är möjligt att vi i framtiden kan göra det här, men vi är inte riktigt där än. Nästa år, Elon Musk, 2014 till 2022. Men det här är riktigt vidrigt. Jag vet inte, hela den här grejen är vidrig. Jag ska läsa lite så här. Varför det har varit svårt att komma åt det här. Normalt så är det ju ethics board som ska sitta här, men man har lyckats också göra någon sån här, du vet, public-private lösning som har gjort det svårt att utvärdera. The Physician Committee for Responsible Medicine, a national non-profit with more than 17,000 doctor members, filed a complaint with the USDA today against the University of California, Davis for violations of the Federal Animal Welfare Act related to invasive and deadly brain experiments conducted on 23 monkeys. UC Davis received more than $1.4 million from Elon Musk's company, Neuralink, to carry out the experiments. The complaint is based on almost
600 pages of disturbing documents released only after the Physicians Committee filed an initial public records lawsuit in 2021. Also today, the Physicians Committee filed a second public records lawsuit to Yolo County Superior Court to compel the university to release videos and photographs of the monkeys. Most of the animals have had portions of their skulls removed to implant electrodes in their brains as a part of Neuralink development as a brain-machine interface. The Physicians Committee points out that its complaint that Neuralink and UC Davis staff failed to provide dying monkeys with adequate veterinary care, used an unapproved substance known as bioglue that killed monkeys by destroying portions of their brain, and failed to provide the psychological well-being of monkeys assigned to the experience. Macaque monkeys used in the experiments were caged alone, had steel posts screwed into their skulls, suffered facial trauma, seizures following brain implants, and recurring infections at implant sites. In some cases, as a result of deteriorating health, Neuralink and UC Davis euthanized monkeys before they were even used in the planned experiment. UC Davis may have handed over these publicly funded facilities to a billionaire, but that doesn't mean it can evade transparency requirements and violate federal animal welfare laws. Says Jeremy Beckham, MPA, MPH, Research Advocacy Coordinator with the Physicians Committee. The documents revealed that monkeys had their brain mutilated in shoddy experiments and were left to suffer and die. It's no mystery why Elon Musk and the university wants to keep photos and videos of this horrific abuse hidden from the public. The university has refused to release photos and videos, claiming that the records belong to Neuralink, a private company not subject to California's Public Records Act. The Physicians Committee argues that work conducted and materials created at public facilities are subject to the California Public Records Act and must be disclosed. UC Davis cannot shield a private company from public scrutiny. Photos and videos of animal housed and experiments in a public institution are public records. Neuralink can avail itself of public resources but evade public accountability. Alltså, återigen. Här... Det är det här som är så jävla sjukt. Och också varför vi inte kan... Varför man inte... Så här, det finns en anledning till att mycket av forskningen måste vara public research. Varför vi inte ska hålla på och ha privata bolag i militären. Eller varför vi inte ska ha privata bolag i vården. Varför vi inte ska ha privata bolag bara på grund av såna här saker. Till exempel. Det är ju helt jävla stört. Alltså... För fan. Ja. Huvaligen säger jag bara. Gud, vilken... Ja. Men jag har väl i alla fall täckt det. Elon Musk har haft en tråkig vecka, så skulle vi kunna säga det. Jag kommer att tänka på... Vi har en liten... typ en nyhet som är lite related till den här. Vi ska kolla. Vi bara går igenom. Jag har för många flikar. Jag vet inte vad den skulle vara. Ska vi prata lite friskolor? Lite friskolor. Friskolorna i alla fall. Slopade köer skapar mer segregation. Ja till frihet. Det bästa som har hänt oss. Friheten. Ja till frihet! Friskolorna slopade köer skapar mer segregation. Nej till frihet alltså. Vad är det här? Vi har ju pratat om de här jävla köerna som om att det är det som är problemet. Men i alla fall, om köerna till friskolorna slopas riskerar skolvalet istället att avgöras av tjockleken på föräldrarnas plånbok. Det säger skolkoncernen Akademias kommunikationsdirektör Paula Hammerskog till TT. För då måste man flytta till närheten av en bra skola. Jag tycker att det blir mer orättvist, säger hon. Media vill hellre se ett system med en gemensam skolval och en gemensam kö där man får rangordna skolor men att kötiden räknas in i rangordningen. Enligt Hammarskog kan man då också använda skolvalssystemet mot segregationen. Även Friskolornas riksförbund vd Ulla Hamilton anser att förslaget ökar segregationerna.
köerna hjälper väl, alltså jag vet inte om man ska säga, vi måste ha frihet att stå i kö. Men jag menar, jag håller med om dem. Alltså det här blir problemet. Liberalerna la ju det. Så här är det nämligen. Att Socialdemokraterna också tänkt att nu ska vi slopa kösystemet för friskolor. Problemet med det här förslaget är att varför finns det här förslaget ens? Varför pratar man om det här som om att det är det som är problemet? Problemet är ju friskolorna i sig självt. Alltså vi har ett mycket större problem än bara att det är köer. Men det som den, vad ska vi säga, rika medelklassen och överklassen har märkt är att de själva måste ställa sina barn i skolor som är nära dem själva. Så är man redan rik och framgångsrik så måste man ändå ställa sina barn i skola. Har man otur och inte sköter det där, då kan det ju komma någon från någon annan ort och ställa sin unge i skola där. Så man vill ha tillbaka till att det ska vara mer lokalt. Liksom att det ska vara, du ska ha förtur för att du bor nära. Och vad jag tror är att man fortfarande har förtur, så bor du nära en av de här få bra skolorna som ger dina barn superbetyg, för de skiter i det och försöker bara maxa vinsten. Så tror jag fortfarande att du har förtur. Jag tror inte att det är så att det är att de bara tar på kösystemet. Men om någon har bra koll på det där så får ni berätta det. Så att så när Liberalerna pratar om att vi ska ta bort kösystemet för att det hjälper med liksom, det är så orättvist att det är kösystem, eftersom många de vet inte att man ska köa ute i förorten typ, och hela den där grejen, och liksom, vi satt och lyssnade på det. Alltså själva grejen är väl att det är ju ett sätt att försöka få bort det så att bara de som bor nära ska kunna gå i skolorna, förutsätter jag. Man är inte, du vet, det här fria skolvalet var inte så bra längre. Vi måste ta bort det fria skolvalet. Det fria skolvalet är väldigt dumt för att det visar sig att man får stå i kö för länge, och vi kan ju inte ha att barn bara kan välja vilken skola som helst, trots allt. Det ska ju ändå finnas viss förtur för de rika. Så jag håller med, tror eller ej, om Academedias kritik. Sen tycker jag att friskolor ska bort. Punkt slut. Men det är en helt annan grej. Höja! Men har vi någon som är bra på det här, så skrik till. Jag pratar lite mer om det. Man är inte fri när man inte får stå i kö. För fan vad jag inte vill ha barn i Sverige. Så säger jag bara. Det är allt jag säger. Jag tror inte att det är bättre att ha barn någon annanstans, visserligen. Jag vill inte ha barn alls i den här jävla skitvärlden. Ja, det är en annan fråga. Nej, jag kan säga så här. Om jag ska ha barn, då vill jag leva på någon ö i Sydostasien. Och så ska jag lära mina ungar att blåsa rika vita turister på pengar. De ska bli såna jävla conmans. Borde bara bygga en flotta runt Medelhavet eller något. Inga lagar, ingenting. Vi kan stanna här. Vi vill att det ska bli... Vi kan stanna den här tweeten som är så rolig. Den är ju riktig. Jag blev också så här... Vi tittade på den här igår. Det är ju alltså Moderaterna som jag blev länkad originalet. Det är ju på riktigt. Jag trodde också först att det var ett skämt. För så här, det blir så dumt. Men det är den här. Vi vill att det ska bli enklare för främmande makt att gömma sig i vårt havs strax utanför vår territorialvattengräns. Försvarsmakten försöker alltså värna länders intressen när man säger nej till havsvindkraft. Alltså den här om att ryssen kommer att gömma sig bakom våra vindkraftverk. Diskussionen här var ganska talande också. Där de bara, ja men vadå, man menar ju inte spaning, man menar att våra radarsystem. Och så är det någon som bara, men sätt upp ett jävla radarsystem på vindkraftverket då, så får ni ännu mer utsikt. Sen brukar det vara tyst. Bara, Men det roligaste responsen är verkligen ändå den här, måste jag säga.
Enligt Moderaterna står vindkraften i vattenbrynet nära land. Territorialvattengränsen går betydligt mycket längre. Exakt. Jag tycker att det är kul. Det blir fan extra roligt med tanke på vad de tidigare har sagt om hur nära vindkraften är. Jag tycker att det här är blandningen. Alltså, ryssarna kommer smita upp så här längst så att man liksom inte kan se dem bakom de här. Och sen kommer de helt plötsligt titta ut. Att blanda du vet, Moderaternas olika idéer om varför man inte ska ha vindkraft blir liksom rätt komiskt. Fast det skulle betyda att försvaret skulle i princip vara tvingade att äga den specifika i snurreverket. Jag vet inte. Kan man inte bara ge dem lite pengar och sätta upp ett system bakom då så att de får utsikt då? Om det nu är något fräsigt radarsystem som är problemet. Det känns inte som att det är omöjligt att lösa åt dem för stackars försvaret. Jag vet inte. Det känns som att det är lite viktigare försvarsmässigt är väl att bli av med beroendet av till exempel rysk gas och olja. Det känns viktigare försvarsmässigt att kunna faktiskt se till så att det blir så självförsörjande. Försvaret få massor med satelliter, alltså lågorbitala satelliter som man skulle skjuta upp ifrån S-range? Jo, och jag menar, jag skulle vilja säga så här. Vi kommer veta, det är liksom inte så att det är återigen, det blir så jävla korkat, det spelar ingen roll. Det är inte där. Alltså vi kommer veta om ryssarna rör sig, för vi vet hur deras trupper rör sig. Det är liksom, vi kommer veta om de är på väg att attackera oss. Det kan gå snabbt, men vi kommer veta om de är på väg att attackera oss. Jag vet inte riktigt varför, du vet så här vi har total jävla satellitspaning i hela världen nu. Liksom. Jag vet inte hur de skulle kunna... Vad ett radarsystem specifikt skulle kunna göra för att specifikt hjälpa. Liksom. Alltså du kan ju använda radarsystem för att belysa mål för robotar. Absolut, men sätt upp ett där ute. Det är väl världens bästa att det finns ett vindkraftverk man kan sätta upp nya. Om du sätter upp det i närheten av vindkraftverket, gör det till en grej du kan bygga. Det är väl världens möjlighet då. Eftersom radarsystemen är så jävla bra. Då tar man ju chansen och bygger ett radarsystem i samband med att man sätter upp vindkraftverken. Ja. Det är bara, alltså... Jag förstår, det blir så galet. Ja, man kan ju säga att man får i alla fall inget svar ur närings- och energipolitiska talespersonen för Moderaterna. Som verkar vara vettigt på varför det här nu skulle vara världens livsfarligaste grej. Montera statisk radar på vindkraftverken under vingarnas räckvidd. Söker ni försvaret övervakningskapacitet? Svarar någon utan att få svar. Och det är viktigt, alltså det här också, att Försvarsmakten säger inte alltså nej till havsvindkraftverk. De vill vara med, och där tycker jag att där finns väl en kritik. Att det är klart, naturligtvis ska Försvarsmakten få vara med innan man placerar de här. För att det är ju ett försvarsstrategiskt tänk liksom som man ska ha. Alltså jag vet inte, det är bara Twitter-grejer. Jag kan bara tänka mig, alltså det finns inget som är seriöst med det här. Det är ju bara inte det. Men det blir ju oerhört komiskt. Så här, jag kan säga att eftersom Moderaterna tror att havsnära vindkraft ser ut så här. Så jag vet inte om det förtjänar något mer svar tillsammans. Det här, inte nog med att ungarna kommer bli söderhackade när de går ner på stranden. Utan ryssarna kommer gömma sig bakom de här. Det är så det kommer hända. Längta till ett parti kommer med riktig fakta. Alltså. Basera sig på riktig fakta. Ja, eller åtminstone bara inte håller på så här. Det här är ju så sjukt. Varför? Det här ska vara de vuxna i rummet. De har snackat så länge om hur viktigt det är att ta ansvar och bla bla bla. Och så håller de på så här. Det här är ju liksom... Det hade varit så bra om det fanns ett högerparti som faktiskt försökte
att inte gå ner i någon jävla, du vet, så här newspeak, protofascism, idiotgrejer liksom. Bara, vad är det här? Riks kallar jag det. Ja, men alltså SD är redan där. Det hade varit väldigt bra om inte alla andra högerpartier också bara, okej, that's the thing nu. Ryssarna kommer att attackera bakom vindkraftverken som vi bygger på stranden, som kommer att hacka sönder dina barn, och allt är Miljöpartiets fel. Det är liksom, och kärnkraft good, vindkraft funkar aldrig. Det är nu, på den grunden ska vi försöka bygga energipolitik och försvarspolitik. Alltså det blir inte mer än vuxna i rummet. Det är ju groteskt bara, jag fattar inte. Det är synd, det är jättetråkigt. Alltså grejen är den här, ska vi liksom kunna föra jag är ju väldigt mycket mer radikal än sossarna liksom, och håller inte med dem om det mesta. Eller, jag menar, det finns inget polisparti som motsvarar vad jag vill. Men det är livsfarligt för Sverige överlag om vi inte kan komma med långa hållbara lösningar. Och det här som vi pratar om debatten, den senaste debatten i partiledardebatten, är också sådär att, tror eller ej, det är därför Preem gick ut och bara kapade Ebba Busch stenhårt och sa, vad fan håller du på med? Vi har ju investerat skitmycket i det här nu, och alltså jag trodde vi alla var med på det. Att liksom nu komma in och säga att nej, men allt är miljöbalkens fel, allting som är fel i miljö, det är inte det. Det är inte så att det är så. Utan tvärtom har stora delar av industrin ställt om för att vi faktiskt vill lösa klimatkrisen tillsammans. Istället att hela tiden hålla på och dra billiga idiotiska poänger som också skapar osäker marknad. Vad händer om ni kommer till makten nu? Kommer ni ta bort den här möjligheten att göra X och Y och Z? Eller kommer ni göra så här? Att liksom, och hålla på med det här, det är bara korkat. Och jag kan liksom, det är verkligen att bara glida ner i någon form av så här bli SD light liksom. Som Embersel säger, det är en sån jävla konstig kulle att dö på. Det räcker inte med att ha försvarbar pro-kärnkraftlinje. Hela högern måste också vara anti-vindkraftfundamentalister. Exakt. Jag menar, fine, prata om kärnkraft, men gör det på allvar. Prata om kärnkraft inte som en kortsiktig lösning på energiproblem. Det är inte det. Alltså, vad jag kan förstå, även liksom de minsta liksom grejerna att försöka fräscha upp gamla reaktorer är inte någonting som man bara gör. Det är inte så här. Och då ska vi komma ihåg, det är inte så att det bara är att bygga vindkraftverk heller. Det tar också tid. Men det är betydligt snabbare än att komma igång med ett nytt kärnkraftverk. Som naturligtvis också ska ha en placering. Så här. Och även där det finns så är det är lång tid, och kärnkraft är dyrt så in i helvete. Det är väldigt, väldigt, väldigt dyrt att bygga nya kärnkraftverk. Var seriösa liksom bara med i den här diskussionen. De flesta, det är väldigt få i Sverige. Alltså jag tror bara att det är för samma. Man har målat ut en fiende som man kallar för Miljöpartiet, där man menar att alla är typ rabiata kärnkraftshatare. Men sanningen är att det finns inte så där jättemånga raka kärnkraftshatare. Alltså jag tror att de flesta är ganska pragmatiska vad det kommer till hur vi ska lösa vår energi. Men det är också så, det måste ju vara långsiktigt. Som vi tittade på, alltså Moderaterna har ju motsatt sig över 20 stycken vindkraftsfarmer, där de har liksom sett till så att det inte har blivit av hittills. Så det är inte bara så att de håller på så här, utan realpolitiskt håller de ju på och dumpar sådana här projekt. Kärnkraftsel är inte särskilt billig. De som påstår något sådant ljuger. Vindkraftsel är i regel billigare. Exakt. Men det här är också ett problem för vindkraft, som vi pratade om tidigare. Det här länkar lite till olika saker. Den fria marknaden, du vet, om vi säger så här, vinsten. Om vinsten är vad man ska försöka göra, så är vinsten mycket, mycket större i fossila bränslen. Problemet med vindkraft och solkraft och grejer är att det är liksom inte särskilt. Det är en ganska billig el som du inte kan handla på samma sätt. Olja kan man handla med varandra. Uran och kärnbränsle kan man också handla med varandra. Det omvandlas. Medan du kan inte handla med vinden. Vilket gör att det liksom. Det är inte liksom.
Om vinsten är vad du vill hålla på med, så kommer vinsten för att bygga vindkraftverk inte vara särskilt lockande som ett energibolag, som vinsten att handla med olja. Inga mer kärnkraft, men just nu kan man inte ta bort alla kärnkraftverk. Jag tror inte det finns någon som säger att man ska ta bort alla kärnkraftverk heller. Alltså problemet är ju att Oskarshamn, våra gamla kärnkraftverk, är alldeles för gamla. Vad man egentligen borde ha gjort tidigt är ju att se till så att man rustar upp alla de här. Och vad jag skulle säga är så här: vi borde förstatliga våra kärnkraftverk. Alltså, och se till så att vi har ett ordentligt liksom atomorgan. Och hela idén över att hålla på med en fri handel i energi, det är tveksamt. Jag tycker att man kan ha det, men jag tycker att man ska vara väldigt försiktig med det. Därför att det finns ju liksom, vad händer när Tyskland nu tar bort sina kärnkraftverk och inte producerar tillräckligt med ström för att kunna försörja sig själva? Hur påverkar det våra elpriser? Eller när Ryssland inte pumpar naturgas till Tyskland och Polen så att deras liksom elförsörjning är nere, vad händer med våra elpriser? Liksom, är det verkligen så att Frankrike ska bygga 14 kärnkraftverk för att hålla igång hela Europas elmarknad? På vilket sätt är det här faktiskt någonting man måste tänka på nationellt? Och det blir också så larvigt när det här blir en politisk slagträfråga på det sätt som det blir idag, utan att kanske kritisera just det här. Om vi vill ha väldigt billig el i dagens system, då är enda sättet att göra sig helt fri från olja och fossila bränslen. Det är det långsiktiga sättet att göra det på. Helt fri från det. Och så ska man komma ihåg att kärnkraft inte är särskilt billig el. Det är ganska dyr el. Den liksom inte, den lyfts som billig, men den är inte billig. Med det sagt så kommer man absolut behöva kärnkraft. Men låt oss då planera för att bygga ut kärnkraften. Liksom, som sagt, jag har fortfarande inte fått, på streamen i alla fall, lyckats hitta eller gå igenom ett bra kärnkraftförslag, du vet. Ja, men vi ska bygga ny kärnkraft. Det ska komma här. Vi ska använda oss av den här typen av reaktorer. Det kommer producera den här typen. Tanken är att det ska vara klart om 10-15 år. Alltså realistiskt. Så här kommer vi hantera det här och X, Y och Z. Och säkert en del av de där sakerna, jag menar många av de här sakerna är naturligtvis politiska. Du måste ju fatta de här besluten. Men det är så många av den här typen av beslut som vi inte har fattat under de sista 30 åren. Vi har ju pratat om problemet med Stockholms, alltså det är jättemycket grundgrejer så här. Du vet, stora infrastrukturgrejer som vi behöver göra gemensamt. Vi hade kunnat göra dem under covid-19, som jag pratade om tidigare. Alltså, 700 miljarder kronor räcker ganska långt om man till exempel för att fräscha upp vår infrastruktur. Och vår infrastruktur är jätteviktig för vår industri, för allting vi vill hålla på med. Men det måste ju vara, det får inte vara en debatt på den här sandlådenivån, därför att det är groteskt bara. Det är helt sjukt. Det är faktiskt helt sjukt. Och det är illa. Sen kommer inte jag hålla med om lösningen som sossarna eller moderaterna kommer fram till i största möjliga sannolikhet. Men det är viktigt att de spelplanen som man sätter är en spelplan som är hållbar. Inte bara till nästa val och till nästa attackartikel. Utan det får liksom inte... Man får inte bolagifiera politiken och hålla på med så här, men det ser bra ut för mig med sociala medier och mina aktier går upp. Kolla, jag har flera likes, mina aktier gick upp här 2%. Alltså politiken, energipolitiken, det är liksom, det är 10, 20, 50 år in i framtiden som vi tänker. Infrastruktur är 10, 20, 50 år in i framtiden som vi tänker. Det är ju någonting vi gör för våra barn. Det är ju någonting våra föräldrar inte gjorde för oss. Det är fullkomligt idiotiskt. Ansvarslöst. Nu ska vi se. Högern hade kunnat lägga undan pengar i budgeten. Det här lade nu senast för åtminstone en utredning om kärnkraft, men icke. Det var folkomröstningen 81 respekterades. Ja. När Kina försöker minska sin kolförbrukning så stiger våra elpriser. Jupp.
Men vet ni vad? Det är ju som Brunnberg säger, va? Det är fan bara marknadsekonomi. Det är enkel matte. Sanden, de har ju bara sand nere i Saudiarabien för fan. Hörrni ni? 6 kronor kostar, liten kostar det där. Borde kosta 6 kronor här, det är ju enkel matte. 6 kronor i Saudiarabien, vad kan det kosta att frakta hit? 50 öre kanske, vad vet jag? 50, säg 7 kronor då, så får Miljöpartiet 50 öre skatt. Det är vad det borde kosta. Ska vi titta på Norsen nu? Vänsterpartiet vill folkomrösta om vinstdrivande skolor. Skriv inte någon som stallar i chatten, då gör du det själv. Vi tycker det är dags att svenska folket nu får säga sitt. För det här berör så mångas enskilda vardag. Det är en så stor och viktig fråga för oss att vi måste nu avgöra den. Riksdagen har inte lyckats göra det. Tror du att ni kommer få igenom det här förslaget? Det här handlar ju om att svenska folket ska få besluta om det. Och det uppfattar jag, oavsett vad man tycker i sakfrågan, så bör det vara rimligt att vi ger chansen till svenska folket nu när vi går till val i höst att också kunna lägga en valsedel i den valurnan. Vill man att skolan ska vara en plats för kommersiella aktörer som bara vill tjäna pengar på våra barn, eller vill vi att det ska vara en lite viktad fråga, skola? Men jag gillar det. Okej. Jag vet inte. Det är vinsterna ni vill folkomrösta om, det är inte friskolor i allmänhet. Nej, det här handlar om vinstmaximerande bolag, de som växer sig allt större. Ja, fine. Jag vet inte om jag överlag tycker att folkomröstning är det bästa. Alltså, om man ska folkomrösta för att riksdagen inte kan förstå frågan, om ni förstår vad jag menar, då vet jag inte om en befolkning kommer att förstå frågan riktigt heller. Men att ta bort vinsten ur skolorna är jag ju absolut för. Alltså, och se till så att man återigen får bort den typen av bolag. Man ska komma ihåg att det kommer innebära lite kris. Alltså återigen. Men skolan har varit ett konstant experiment ganska länge nu. Så det kanske inte blir bättre. Amber säger, samtidigt skriver Svenskt Näringslivs energibolagen om hur vi måste ha kärnkraft i förhoppningen att regeringen ska betala privata sektor infinite money i 20 år för att bygga ny kärnkraft helt utan risk för ägarna. Ja. Alltså om vi ska bygga kärnkraft i Sverige, då tycker jag att då startar vi ett nationellt ägt bolag som gör det. Jag tycker inte, alltså det ska inte vara att vi ska subventionera ett bolag hundratals miljoner, tiotals miljarder, hundratals miljarder för att bygga ett kärnkraftverk som de sen ska gå med vinst på. Den där skiten måste sluta. Det funkar inte. Det bara går inte riktigt längre. Och liksom ta bort risken från bolagen. Liksom. Det är ju inte så att det har varit omöjligt för bolag att starta upp ny kärnkraft om man har velat det. Intresset för den är väldigt låg. Och man kan skylla på olika saker, men kanske framför allt är ju intresset för kärnkraft ganska låg från de här bolagen av den enkla anledningen att man ändå har vindkraften. Det är jättesvårt, man har många andra kraftkällor och det är väldigt svårt att räkna hem vinst i kärnkraft. Därför att du måste ju liksom tänka att du kan hålla på och driva det här. Det tar 10 år att bygga, 40 år kan du räkna hem vinsten. Det är väldigt få bolag idag när vi har ett så liksom finansialiserat bolagsstyre som tycker att det är okej att investera 100 miljarder kronor i att bygga ett kärnkraftverk. Liksom, när ska det räkna hem? Det finns så många risker med det. Så många risker med det. Och nej, det tog 10 år till att bygga. Exakt. Give me money, please. Exakt, det är väl någon nyliberal våtdröm. Staten ger mig 100 miljarder för att bygga kärnkraft. Jag försnillar 99 och ber om 200 till. Ja. Det där har vi sett om och om igen. Alltså det är bara att titta på Karolinska. Vad kostar det? 64 miljarder. Alltså för ett jävla sjukhus. Vad är det? Det är en av världens dyraste byggnader.
Alltså korruptionen är helt otrolig. Så vill ju inte politikerna göra något åt det heller. Liksom, de sitter där och rullar tummarna dag in dag ut och trycker på knappar och får betalt. Jag vet inte, jag tror att det är olika. En del har ju säkert egna, alltså en del har direkt, jag menar om vi tittar på Ulf Kristersson, han har ju direkt tjänat pengar på det här. Alltså jag menar, en del av dem tjänar pengar på det här och får sitta i fina styrelseuppdrag. Jag menar, de tjänstemännen och några moderatpolitiker som handlade det här åt Facebook gick ju över och började, som handlade att Facebook fick skatteavdrag och 150 miljoner i bidrag, gick ju sen över och började jobba som jobba för Facebook. De slutade sen och började jobba för Facebook. Liksom. Det är ju ganska, i många fall är det ganska uppenbar korruption. Eller vi skulle kunna ta Liberalernas ledare liksom, alltså, antingen är det direkt uppenbar eller så att de inte vet bättre. Så, ja, men vadå? Det är väl inte konstigt att jag har anställda som får betalt av Scania och lägger fram mina politiska förslag. Jag jobbade ju själv i Scania innan jag gick in i politiken. Det är så här, fast liksom, jag tror inte jag tror inte, vi liksom har ingen förståelse för vad som är skillnaden. Varför det privata är privat. Och varför det offentliga är offentligt. Och varför det är viktigt att hålla den skillnaden. Liksom. När vi bolagifierar i stort sett hela Sverige och allting ska vara entreprenörer och du vet, man ska försöka hacka sig. Det viktiga när du sitter så här, som på Arbetsförmedlingen och ska försöka ge folk jobb, det är att du ser till så att de inte, du vet, det är att se till så att de det är inte att hjälpa personerna som är det viktiga, det är att se till så att det aldrig blir några problem och betala ut så lite pengar som möjligt till dem. Alltså målet för Arbetsförmedlingen är inte att gå med vinst, det är ju att hjälpa svenskar. Alltså det är ju inte alltså när du försöker optimera allting, säg så här, vi tar en människokropp och så bara, ja men foten, din grej att göra det är att du ska bara optimera antalet steg. Det är ditt mål. Nu ska du vinstmaximera. Men hela resten av kroppen vill ju inte hålla på att gå hela tiden. Liksom, och bli medsläpad på att gå ut och gå. Hela kroppen bara försvinner bort någonstans. Liksom. Poängen... dina armar det liksom. Ja, så det är liksom inte... När allting mäts på det sättet individuellt och kortsiktigt så får man ett extremt stort problem med vad menar vi med effektivitet inom Arbetsförmedlingen egentligen? Det är en problematisk fråga. Någonstans har inte Arbetsförmedlingen ett uppdrag som kan mätas i effektivitet. Utan det är komplext att mäta Arbetsförmedlingens jobb. Och det är under lång tid man kan mäta Arbetsförmedlingens jobb. Spelar det någon roll att du har sökt ett jobb som var subventionerat och sen 3 månader senare är du arbetslös igen? Är det en vinst för Arbetsförmedlingen? Eller har vi egentligen bara betalat massa pengar till alla möjliga olika aktörer för att förstöra för arbetare som annars hade fått full lön för ett jobb? Jag menar, det är liksom... det är ju ingen som... Det är komplicerat bara, helt enkelt. Hur kom Carl Bildt undan med sina Lundin Oil-affärer? Han är Carl Bildt, sett. Ja. Vad finns det egentligen för liksom säkra el eller så här naturliga, nu glömde jag ordet. Elkällor eller energi. Exakt, elkällor. För liksom kärnkraft tar ju så lång tid. Och sen efter, alltså kärnkraft är ju dyrt och det släpper ut massa avgaser. Liksom uran kommer från Australien, Kanada, Ryssland och så vidare. Kärnkraft har... tänka... Ja, alltså kärnkraft har problemet med brytningen och förvaringen och har problemet att det är geopolitiskt problematiskt. Alltså det vill säga du har väldigt mycket kraft i ett ställe, väldigt lätt att slå ut. Farligt att slå ut. Det finns inga helt säkra energikällor. Så, och det är väl, och det tror jag är inte så konstigt. Men man kan säga så här, fusionskraft, alltså att sätta ihop så som solen håller på är betydligt bättre. Och det håller man ju på, och har man ju hållit på med de sista sen 40-talet och försökt hitta lösningar på. Man har kommit en bra bit på vägen också, men man gör det. Men det är komplicerat. Men jag menar, även där så finns ju naturligtvis risker. Det absolut renaste energin vi skulle kunna, eller mest i det här fallet effektiva energiomvandlingen skulle vara antimatter. Men det finns inte, det är jättedyrt att göra och väldigt farligt att hantera.
motsatsen till materia. Det här är det blir lite komplicerat. Det finns... Ja, jag gör egen research senare. Ja. Du får man lära sig om Big Bang och häftiga grejer. Men anti med det, jag kan skicka till dig. Kan du kolla? Fusionskraft var 50 år bort sen för 50 år sedan. Det är fortfarande 50 år bort. Jag skulle tro att det är möjligt att det inte är... Ja, exakt. Gammalt skämt. Men jag skulle kunna tänka mig att det är lite närmare. Men som sagt, det är verkligen inte på någon tidsplan till att vi ska kunna få det gjort. Den renaste typen av energi vi har, det är ju vindkraft och solkraft. Den är ren och den är billig. Ja, solkraft skulle ju kunna vara något. Vattenkraft är också ganska bra, men den har ju helt andra problem naturligtvis. Den förstör ju hav på ett annat sätt. Eller förlåt, den förstör ju floder på ett annat sätt. Så man gör ju ingrepp i den lokala biomen. Stora ingrepp. Men jag menar, den är ju också betydligt bättre. De tre det är ju skitbra energi för oss här på jorden, eller på den här planeten. Den säkra skulle nog vara solpaneler nu, tycker jag efter. För vindkraft är ju lite osäkert. Liksom, det är ingen rätt säker källa direkt. Och kärnkraft det behövde vi prata om. Och så vattenkraft. Fast vattenkraft skulle ju kunna vara bra. Men då måste det liksom vara så här vattenfall man använder det till. Alltså, vattenkraft sätter man upp de här stora dammarna längs floder. Problemet när man gör det är att man skapar sjöar som inte med någon nödvändighet var där innan. Liksom. Den där valet vi har är typ solpaneler. Ja, och solpaneler är inte heller. Alltså så här, ingenting i den här världen kommer utan en viss kostnad för någonting annat. Och speciellt inte energiomvandling. Energiomvandling av saker. Till exempel om du bränner ett vedträ. Kostar, dels så blir väldigt mycket av energin. Om du bara vill ha värme utav det så blir det massa annan energi. Till exempel ljus och kinetisk och allt möjligt energi som sprids. Så det är inte effektivt. Det är inte effektivt i att omvandla fel typ av energi. Och sen så skapar det är nästan alltid någon form av restprodukt som du inte vill ha. Solpaneler och vindkraft är skitbra på det där. Därför att de skapar egentligen ingen restprodukt på det sättet överhuvudtaget. Vilket är det som inte på det sättet i alla fall. Men det betyder inte att de är världens bästa att bygga. Till exempel att behöva ha batterier för lagring av el som är en grej. Och att batterier är inte särskilt bra att bygga just nu. Vi har inga riktigt bra lösningar på batterier som inte innehåller massa grejer som är problematiska i sig själv. Men det är ju mycket mindre brytning av den varan än vad det skulle vara att bryta kol för att göra kolkraft som dessutom släpper ut koldioxid. Så man måste ju alltid göra jämförelsen. Men det är också här det gäller att vara ganska viktigt. Det här är ganska viktigt därför att de konservativa kommer alltid attackera och så säger de så här, men vindkraften då, den slår sönder fåglarna och så du vet, och sen blir det så här ljud och så blir det massa annat och det förstör landskapet och helt plötsligt vet inte, du vet, så här, några av de där grejerna är lite sanna eller är sanna med modifikation. Men jag menar, jämför det med att bara spruta ut mer koldioxid i världen. Eller jämför det med att bygga ett kärnkraftverk som kostar skitmycket pengar och där uranet ska brytas och som sen vi måste lagra i 100 000 år på något sätt. Vi måste liksom hålla tummarna i 100 000 år. Liksom. Så allting är ju en jämförelse. Vad är bäst? Men ingenting är ju bra. Nej. Eller ingenting har inte någon nedsida. Men man får se på volymen, men det kommer aldrig politikerna gå. De kommer alltid ha en go-to och så efter så jag vet inte. Sandlåda hela högen. Ja, precis. Det har inte varit, alltså jag tycker att det har varit lite sandlåda har det alltid varit, men jag menar det har verkligen accelererat och just nu är det helt stört. Vi ska Folostan säger, vi ska bara göra Bottnaviken till en insjö genom att bygga en damm tvärs över Finland. 3 raviner i Kina kan slängas i väggen, exakt. Skulle vindkraftverken döda fåglar när grader påstår så skulle alla fåglar i världen vara döda nu. Exakt. Alltså hela den där grejen med att vindkraftverk dödar fåglar. Ja, vindkraftverk kan, som sagt, vi pratade om tidigare. Ja, fåglar flyger in i grejer. Det som är det som vi pratade om också tidigare, det stora problemet för fåglar brukar vara så här glasbyggnader.
Skyskrapor. Ja, fönster överlag. Alltså stora glasbyggnader i formen av skyskrapor är fantastiska fågeldödare. De bara flyger på. Skulle världens största damm byggas i Amazonas? Inte vad jag vet. Hello! You're here. Are we moving to the international section of the show? Yeah, you've been talking energy for the past, 15 minutes at least, so I figured as good a moment as any to drop in. Yes. I'm still kind of winded, so we'll see how long we can keep this going tonight. Maybe you can keep going in Swedish if I have to drop off soon. But No problem. We'll go as far as there is energy, essentially. energy. Hehehe. Herregud. Haha. Really cheap ones tonight. Yeah, sorry. Perfect segue. We had a card left over from last week. It's France with the nuclear. So we can keep going. Right. Yeah, I actually heard they upped this to 12 potential nuclear power plants. No, so there's a little bit of... But I'll read this one. France plans to build 6 new nuclear reactors to expand the life of its existing nuclear plants as a part of the country's strategy to reduce the greenhouse gas emissions that could cause global warming. Macron said the construction work would start around 2028, so the first new reactor can be launched by 2035. He also asked for studies on potentially expanding the program to 8 reactors. We want no reactor that has the capacity of producing electricity to be closed in the future, unless obviously for safety reasons. The move comes amid concerns about spikes in energy prices and France is dependent on global gas and oil producers. Worth to note. It's good move. Like at least one of the larger powers still in the EU, like left in the EU post Brexit, like at least one of them is trying to like get rid of the dependence or what like remaining dependence they have on fossil fuels. Yeah. One of the few smart moves, like looking forward, like beyond this current crisis with Russia, if we ever want to like be able to deal with them without any like awkward implications for, I don't know, energy prices or just East-West relations or whatever you would like to call them. Yeah. It's worth to say also that the French electricity giant EDF announced a deal to buy the nuclear turbines branch of the American manufacturers, GE that is. EDF, which is over 80% owned by the French state, has estimated the construction cost of the 6 pressurized water reactors to be about 50 billion euros. And that's also noteworthy. They have a mostly state-owned, or at least like they have a state-controlled company. Yeah. Basically, handling the operations. Yeah, and then I mean that today doesn't necessarily say so much because I mean it could be essentially corporatized, even if it's state-owned, where the state is just like, extremely passive owner. We have plenty of those here in Finland, and I know you guys do as well in Sweden. Yeah. Our energy companies aren't like great. No. I mean, Lania, for instance, who is one of the biggest Arbetsförmedling and education ones, they're state-owned, but I mean, in the board, there is just, I mean, it's like super neoliberal, and they're just a passive owner of a... Lania. Lania. Yeah, Lania. Oh yeah, with so right, so no longer energy. Yeah, that's why I was confused. Yeah, that's not energy, but it's a good example in Sweden of something. And the problem is also that when it's governmentally owned, then people will be like, well, look here, the government is already owning this. And it's like, yeah, but there's a difference between being an owner and actually being in control of it properly and actually limiting it. So it doesn't necessarily say anything. You guys have Vattenfall, right? We have Vattenfall, yeah, that's exactly.
and they're up to some really similar shit all across Europe, like basically investing into or buying like fossil infra Yep. and basically betting on that they're going to get like decent payouts if they're going to be shut down, but like primarily betting that they won't have to shut them down too early, and that Yeah. hasn't been going like too well for them so far. Yeah, it's interesting that our governmentally owned, semi-governmentally owned corporate power companies are betting on oil. I mean, there is something fundamentally wrong with how they're being managed. Oil, gas, or just coal. Yeah, even coal. Yeah, Vattenfall bought coal plants. That's sexy. Yeah, same with Fortum. Like they must be exchanging notes or something. Yeah. Yeah, so these are, I mean, previously state-controlled energy. I mean, I think that Elverk, I can't remember, but I mean, this used to be governmental control that was then corporatified, and where still the government is a large owner. But I mean, probably the best way is to bring it in as a part of the much more controlled government and the official ways to handle our electricity and our energy supply. But yeah. Yeah, basically, we did some very basic napkin math or whatever you'd call it. Last year, I think, or maybe the year before. Again, COVID has done some weird things to my sense of time and people's sense of time in general, it seems. But with Fortum and the current state of the investments, or like how deep into fossil fuels they still are, and like their actual yearly emissions. So while the emission trade, so the price of a ton of carbon emitted, has been climbing up towards like closer and closer towards like some of the like lower estimates of like the actual real cost, particularly social cost of carbon in the past couple of years. Even some of the like the lower estimates, if you actually take those and like the real emissions from operations, for example, for Fortum, a couple of years ago, in I think 2019, they would have been unprofitable already. Yeah. So like, and basically the markets are now catching up to those like lower bounds of the like various estimates made by like actual like researchers. Yeah. Or just like estimates made. More realistic estimates of like how much damages are actually incurred by those emissions. So yeah, that's just like a brief point about how senseless and how weird it is that these state-owned companies, which are supposedly beholden to all these like state goals and targets about like at least net zero or even carbon negativity for Finland 2035. Is it like 2040 maybe for Sweden? 45? 2050, I think. Jesus Christ, you guys really need to step it up. But yeah, it's just a goal for us as well, but it's still 2035 and it's like good comparably. No, still not enough, but like comparably it's good, and they get off quite easily because of the ambitious goal. Yeah. But like, despite all of this, and despite all the supposed like binding requirements for state-owned companies to adhere to these goals and like principles of sustainable development and whatnot, and just in general like liability and responsibility, they still, when they're questioned about this, they point to the law about like LLCs or whatever, or just companies, and say that their main responsibility is to their shareholders and to basically to create profit for them. But even the profit argument like doesn't make sense when you look at the actual numbers.
like fossil fuels haven't been like a good bet. Like the signs have been there for at least, like we've known they're not the future for quite a while, but even like the actual markets and actual signs have been like pointing there for at least the better part of the past decade. And they still keep going. Like this is what you can tell people if they back down to the companies are supposed to make create profits for their shareholders, so they're just like these supposed state-owned companies are just adhering to this basic logic that they have to follow. But no, like even by that logic, it's not a good bet to put anything into fossil fuels anymore. Like they should be divesting as fast as they can, and they're definitely not doing that. No, it's interesting to follow. I mean, I don't know. Also, I mean, Vattenfall has gone. I mean, what did it say? There was a 6 billion profit this just over, I think, a couple of months, if I was correct. Like, it's just mad how much these energy companies are profiting off the current situation, which is also completely ridiculous, right? I mean, it's worth to state that these shortages of things aren't necessarily. I mean. They are good for a lot of companies. Like the transport sector, their profit has become huge now. I mean, the price of transportation is 10 doubled sometimes. And lots of that is pure profit for these companies. So it's worth to note that, weirdly enough, being exactly in the direct opposite of what you would think, right? Being in the way of people actually getting something that they need for these companies is profitable. And when you think about it, that's not so strange. I mean, energy, we need energy. It's not an option for us. It's not like, well, I don't need it, right? So it doesn't matter what it costs, we're going to buy it. And the same thing goes obviously for things such as we need to have transportation. We can't go without transportation. So one of the real fears is that the 3 big transport companies are not going to lower the prices properly, and that they're going to really start realizing that they don't have to compete at all. Because believe it or not, the cost of transportation has been fairly low. But there are several areas of this where, you know, you can really ask, is the private market really what we really want to have here? Because the issue again is that we cannot opt out of certain things, and things where we cannot opt out for, like healthcare, is problematic when it comes to profit motives, right? Yeah. The example of the transport companies, like the market being fairly concentrated and like small enough that like I think some amount of like high profile like cartel cases have been like in the transport sector basically here at some point. Like the ones I remember, like so it's kind of could be that I'm remembering wrong. Like I used to pay that much attention to this stuff, like I don't know, a decade back. But yeah, like obviously it's not just the transport market, like everything, like all big businesses, like getting more and more concentrated. But that's kind of the fire they're playing with, right? Yeah, and we are actually they are getting concentrated, and they hold this like really crucial or critical power in their hands, and everyone knows this, and like they've been allowed to operate however they liked or fairly unregulated so far. But as the sort of the stakes go up, it's becoming like they probably realize that they have to be careful. They can't be like too overt or too just what would the word be? Just like too overtly greedy. They can't be utter assholes about it, since some of those critical sectors, like you immediately run the risk of like the state intervening. Yeah, absolutely. And it's been like the risk has been low for quite a while, but now that the like
tide is shifting, I guess. Like it's becoming more of a like everyday topic already. The whole like breaking up this like concentrated, highly centralized sectors of the Well, I mean, economy. it's become obvious that companies are actually doing this to very many. I mean, you look at the Follow takes another, the semiconductor shortage. Semiconductor industry are making record level profits, where we're having severe issues with the just-in-time production and also the completely concentrated, absolutely vital products for our everyday lives. That is very, very hard to be without, and the fact that the companies are pretty clearly using this to their advantage, and then also being like, I mean, it's ironic to talk about energy. These energy companies are making huge profits, and then they're like, well, we don't want to. We need more money to build. A big issue is that a lot of these companies are also taking everything they have in profit. These large corporations are handing it out instead of reinvesting in the business. I mean, come on, you're supposed to build the fucking. If you want to have nuclear power, go build it. Invest in it. They're like, we don't have any money. We only have loans. And you're like, but you make billions of dollars of profits every year. How can you? Well, I mean, that's actually getting paid out, or like, it's bad management. The loans are part of the whole play. Like that's how they evade tax. Make it seem like they're not actually making a profit. Also, so a lot of companies are managed that way, particularly stock traded companies, obviously. But yeah, it's not very good. Let's move on maybe a little bit to Ukraine, and then we can talk about digital policy. Right? Yeah, there hasn't been like enough Ukraine recently, so let's go. Yeah, we haven't heard about it, right? What's going on in Ukraine? So I mean, it's continuing. I mean, there wasn't a war yesterday, and I absolutely don't want to be alarmist in any way. Like we kind of know the situation. We also know that it's worth to note. US has had a very aggressive stance with publishing a lot of things. The US intelligence service is actually really pissed with the Biden administration for publishing data that is classified quite early or leaking data to the press. And they're kind of seems like they're trying to they're doing this in a preventative measure by, for instance, saying that they expect a false flag operation. They can then hope that will prevent Russia from doing things, but it's also a little bit problematic because it makes it hard to. I mean, obviously, there is negatives constant and everything, and obviously, remember that as we read this, that when everything is heating up like this, it's actually really hard to find out. It's difficult. There's going to be narratives that are being crafted always. Yeah, this is interesting since like the way the roles are being kind of flipped a bit here, since usually it's Russia blaming the West, what they perceive to be the West for preemptively for things they are themselves like planning to do. So now it's like we're doing several iterations of it. So it's like the UK blaming them for doing things in order to be able to blame. Yeah. Real 5D chess moves here. Yeah, exactly. And maybe I should actually bring this up. This is one of my favorite pages. To be honest, live, we watch this a lot in the... It just tends to take reported news and put them on a map so you can understand what's happening. And clicking on, what was this reported? Okay. Joint Force Operation 8 ceasefire. These are different ceasefire violations yesterday where they expect ceasefire violations to have been broken. This is against the Donbass region here. This is occupied territory by Russia, essentially. Worth to note, this region, we had someone on to talk about this region. It was really interesting. He lived here, actually, was down here, but also traveled along this whole
new border. I mean, this is essentially entrenched military and has been since 2014, right? When Russia invaded here. And I think it's very important to say that Russia invaded this place. It's probably clear that there was also separatists. They've already been there for quite a while. It's not like when they invade, it's when they like... Yeah, they have already invaded here. Yeah. When they go in harder than they have so far. When they invade more, when they do more invasion. And it's worth to say that. Now, that doesn't necessarily mean, and it's also, again, important to be kind of clear on that, there is probably a sizable number of people here who would rather be a part of Russia than be a part of Ukraine. That's probably not unlikely. In fact, if we would go here to between Finland and Sweden, I'm sure there is a couple of regions like Åland, for instance, that sometimes seems like they want to be joining Sweden, right? If you would ask people here, would you rather be a part of Sweden? Maybe there's probably a sizable part of the population that would say, yeah. I don't know about that. Like, the impression I've got is that they seem to realize that like Sweden would not give them, would just not give them all the nice things that Finland has given them. Yeah, same. I mean, it's possible that it has changed. I know actually, but it was like 10 or 15 years ago. It was a bigger discussion, or a little bit of a discussion at least. I know they have an independence party with like 1 seat in the parliament or something, but yeah. But yeah, I haven't heard like that. I've heard of, but I haven't heard of any like actual initiatives to like anyone wanting to join Sweden, since they probably wouldn't give they're free of the like they have some like tax exemptions. They're exempt from like mandatory military service. They have their autonomous like governance, like so many things. Yeah, they wouldn't really be in a position to negotiate for probably if they just transferred over to Sweden now. So the point is probably more like if you ask people, I'm sure some of them would say, "Yeah, I want to join Sweden." The same thing is here, right? And probably to a stronger degree. There are people who feel much more Russian here, but it's not like that motivates you to invade another country, right? A lot of the former Eastern Bloc, basically, like there's a lot of several countries with sizable Russian, like culturally or like in terms of language or otherwise Russian minorities, and those are obviously like more, I don't know, under the influence or like susceptible to Russia, correct. I haven't Russian attempts to, and that's like part of the rhetoric, like that they use, is that like they feel that like the Russian minority is not being treated properly, and that's why they're entitled or they're justified in meddling. Yeah, I mean, I remember actually going to. I'm trying to find where Liepaja is. Liepaja. Anyway. But one thing I haven't understand is like, what's Russia's goal with invading Ukraine? Like, what's the reason they are invading Ukraine? We kind of talked about this the last time, like last week. It's about just like the Russian like basic understanding of like geopolitical realities that Russia operates under, or like the people in power in Russia operate under. They feel that like they have to have this like buffer zone or like sphere of influence around them, which does like cover most of Eastern Europe, or like the former Soviet areas at the very least. Yeah, they need to have it in order to be secure against like potential encroachment from the West. Yeah, if you look, they have a similar like understanding of the areas in the East, but we don't really think about those as much here. But this is basically the logic. They just feel that those areas belong to them or should be like thoroughly enough under their control one way or another. Yeah, okay. And I mean, so it's fundamentally like, and if you watch it,
there is a lot. I don't want to find one. If no one finds it, you can watch how Russia's maps have changed since the end of World War II, right? Where, I mean, essentially, they were like in here, you know, like parts of it was crazy, right? Where the Soviet Union was spliced up, and Putin has been that's something he has been very clear on, that he's a nationalist, right? He just that's pretty clear. Yeah. He wants it to be restored to the way it was before. And again, to a quick reminder, as usual, Ukraine is super important because this is the home of the Rus. This is the Russian heritage as a people comes from this area, Kiev Rus. And interestingly enough, for you who like Swedish history, particularly Swedish Vikings, Rus. This word seems to come from ro in Swedish, or the old Scandinavian, like, because they were traveling down to the Turkey, if you know the term vanguard, right, and Istanbul, they were often hired as mercenaries in the East Roman Empire at the time, and the Turkey, and then on their way back, they were also doing things here, and they were apparently also a part of being a part and staying there and becoming farmers with the local population, and also a Viking, let's say, positive things, kind of helping it to become more of that trade route essentially helped it to become more of a stabilized nation, and that grew, and so on and so on. It's interesting to study the term Rus as well, which later also become part of the term Russia. But yeah, the idea of like the Kievan Rus stretches all the way from the basically shores of what is now like Crimea and like the just southern reaches of Ukraine, all the way almost to the Arctic Sea, like in the close to where like the Finnish and Russian border is nowadays. Like it, just Kievan Rus, the Wikipedia article. I mean, this is probably a better map of just understanding the Soviet Union, how incredibly large it was. And this isn't even the largest stretches after World War II, obviously. It had almost all the entire Eastern Russia and the complete... Even like this historical thing you were talking about, it's very... Yeah. It's not just like not just Ukraine or like some specific areas there, but it reaches all the way up. Mm-hmm. Holy shit, it was big. Yep. And it was in reality bigger because it had East Germany as well, and Poland fundamentally for some time. I mean, in effect. But could you go back to the old picture? Like you could see the army, and we're like, right there. Yeah, I have right. You seen Serbia? You seen the red red star right there? Yeah. Like I told you, for I don't know, I think a week. Like it will be mini conflicts of the big conflicts, and that's one. Exactly. You can see the troops and everything. Like Serbia is Russia allied or positive, right? I call it Russia's dog. Yeah, at least they're very positive, and they're kind of politically far right wing at the moment. Yeah, and I have right with is it Croatia? Was like American Star, or what is it? No, it's Albania, I think. Yeah, that's possible. No, okay. I mean, the thing is, it's hard to say. I think this is also countries that aren't members of NATO. So Sweden is also yellow in this case. Doesn't necessarily say anything else. No. But Serbia in this case is positive. Russia positive. They have a little red star. Allies with, they have red allies star with ally. Russia, and they haven't. Exactly. The allies is like Islamophobic ground. It is from the Islamophobic thoughts they have.
So they have also allies with China. Yeah. I wonder what let's do. Significant meeting. All right. Well, whatever. Okay, this is old anyway, but it's been like that for a long time. So. Yeah. Interesting though. Yes, and that's maybe a little preface to the news that abnormal military activity in Donbass is Russian attempt to fabricate predators, and that's that particular recent thing. There has been shelling on a Ukrainian place as well. So on the Ukrainian border, a preschool has been shot. So there are several small incidents now happening. Again, they have also, remember, been a little bit ongoing in this area. There's been an ongoing war here. It's like it's very slow, right? They've dug in, but it's ongoing. So it's worth to note. But this type of shelling is dangerous, and what's been reported is that the Russian troops are doing weird things or maneuvering in ways that seems to be that they may try to again do a false flag operation, and this is obviously the big problem. Yeah, what seems to also like be part of like a pattern with Russia, like the attacking civil targets. Like they've been up to that, and like when they like got them mixed up in the any of this stuff in the Middle East, basically. Wasn't it the Russians who basically shelled some hospitals or something? Yeah, in Iran, I think it was. Yeah. That's why they still support Russia. But the weird thing is Saudi Arabia, who had allies with America and hate Iran, also has allies with Russia, like Saudi Arabia, the enemy. So the whole conflict is kind of weird. It is complicated. It's not very but yeah, to remember that a lot of these countries are acting as own. Turkey is one of the most confusing ones, which on the other, which on one hand is waging war with, is member of NATO, waging war on their own, against, not necessarily against Russia, but against Armenia, which is one of Russia's allies. That conflict was very, very, very strange. Yeah. And also, I mean, they have shut down each other's airplanes. Also, haven't heard much of it for a couple of years now. Should probably look into it or something. Yeah, the Artsakh region. Definitely like ethnic, something that seemed like ethnic cleansing going on there. Oh, absolutely, yes. Not even like within the Turkish areas, but like beyond the borders in the east. So. Yes, I mean, the thing is, luckily, I mean, quote unquote, the people of the Artsakh region, they left, right? When there was, they know this. They're not going to stay there. So it's been, but Armenia's prime minister had to leave, right? I think they actually tried to elect somebody. The people wanted to go to war, essentially, a lot of them, because this is it. If you look on, there's another very interesting thing. Armenia, as a historic nation, and as a people, is very, very old and quite strong. A little bit different nation states does in different ways represent the idea of a people, right? And Armenia definitely does, right? And has a long history. One of the oldest histories of any people, I'd say. So and their land was huge, right? The big landmass originally, and been through the ages, and the Armenian people are living all over the world now, obviously, but also living in a lot of different countries, with very little. There's little sliver left of their quote unquote own country, and one of the biggest issues is that the Artsakh region, which they warred over, is one of the most historical places for the Armenian people. Yeah, but Armenia is still a real dictatorship. It's a really fucked up country, actually. You could just Google a simple. You could just simple Google and see like it's a real dictatorship. I think it was like I think you may be thinking about another country. Are you sure you're thinking about Armenia? Armenia. I mean,
It could be like no, Azerbaijan. No. Azerbaijan is Okay, yeah. Azerbaijan. is a pretty crazy dictatorship. Yeah. And they about it, absolutely, let's say, they hate Armenians. It's kind of weird. We were watching like how they teach their. I mean, they do it from school age and up. The Armenian devils and like they had. We were watching their propaganda before they did that war, and it's been back and forth between. Anyway, that's beside the point. Not related to this particular possible escalation of the conflict, but maybe the main takeaway here, like tons of these conflicts, both low and high grade, that because this is like more relevant, what's going on with Ukraine has like heavier implications for like the EU and the US. Like everything else just like kind of falls by the wayside. And that's like the scary thing about all this like increasing instability and like just the frequency and like intensity of conflicts all over the place. Like all kinds of atrocities are just going to slide by because nobody's going to be paying attention to them. Yeah. Like there's also like increasing tensions in the Balkans. We touched on like the Balkans, but like there's some scary stuff going on there as well. Yeah, we could have a look at the map to kind of potentially get an idea of where things are happening. Ministry of Defense, Russia is ready for war. Exactly, this one we talked about. This is a kind of a recent news. But I actually recommend you to use this map to follow some conflicts, because you get the latest news again, and you can see kind of where it is on a map that it's been talked about, and that's so helpful because it just puts things into certain perspective, right? Mm. But yeah, I don't know what to say. It's not looking too good. This is a very, very, very frustrating conflict, and yeah. Royal Air Force C-78 Globemaster 3 is over Ukraine and will likely land at Kyiv Korospil Airport. So let's see what's happening here. Maxar satellite images from the past 48 hours continue to show heightened military activity in Belarus, Crimea, and Western Russia. Pics below from February 15th and show a new pontoon bridge. This is also what they've been talking about. There's been some bridge built over this river. Like a military bridge, and the small things like this. But I mean, to be honest, there's a problem with this. I mean, Otto was like Otto said, he was up a whole night and just did getting into this not warmonger, but the people who are really into this and reading. Now they're starting now because now is a drone flight over there and this sort of stuff. That's also kind of dangerous, right? Like, it's just. Unfortunately, it's hard when everything is heightened like this. It's hard to know what's true, and because the news cycle is trying to push out everything so fast, a lot of it just gets like, for instance, when the U.S. intelligence service says anything, that's immediately published, and everything just gets immediately leaked. I think that's actually quite dangerous in situations like this. Or at least you should be aware that that's the case, that the news, everything is like on. Yeah, this is why I'm not that excited, or I'm like more reluctant than usual to really try to actively discuss this. Yeah. Since I, like, even if you were like paying attention and like piecing together several different feeds and like curated your sources properly, had like decent background on the whole thing, and it would be hard to keep track of things, and it would be hard to pass out like quality information and try to like put together any kind of like useful conclusions right now. So yeah, like there's only so much like sense you can make out of this right now. If it's like, even if it was your job to make sense of the situation, it would be hard right now. So
The less we talk about something on PTV, the more you know the war is closer. The less we that's yeah. When we stop talking about Russia, when we have nothing to say about it, then that's danger. Danger. Stranger danger. Why does Israel want to call Russia? I don't know. Is that a... You know what? Let's talk about digital policy, and maybe you could start with promoting your Sunday. Or do you want to do something else first? Yeah, we can talk about it, like whatever we have here. Like we can do a brief overview. There's always a lot going on, but let's at least do the stuff that's been waiting for a week or two. Yeah. So this is obviously the pirate perspective, since it's a official party blog maintained by the Brussels delegation. But it's since we do go for the pirate perspective here, it's probably not much of an issue. This is actually from almost a month back now. What happened a month ago was that the EU Parliament, which again, reminder, is just a third, like 1/3 of the organs that need to find a consensus or need to agree on passing something. The Parliament adopted a position on the Digital Services Act. It's a big step. It's a big phase in it, but like there's still like parts left after that. There's like the EU Council, which is like the ministers, the representing the member countries, and then there's like yet another like. I think there might still be like a round of trilogues after that. Like after all three, like the Commission has its stance solidified, the Parliament has had its stance solidified, and the Council of Ministers has, like the member states basically have had their stance solidified. Then I think there's like a final set of trilogues before it gets like settled. So it's not over yet, but it's a fairly big milestone always. The Parliament managing to adopt a position, since there's like a ton of just milling about and committee work and like juggling things and just going back and forth, and like a lot of that's where a lot of the lobbying and like public discourse happens. But it's a pretty good one, even though maybe we should say the pirates actually opposed it. Maybe you want to talk about that. Sorry, what? Because this is about the Digital Service Act that they kind of find a... Or am I in the wrong place? Yeah. No? Yeah. Today, the European Parliament will formally adopt this position on the Digital Service Act, as you said. Interestingly enough, the pirates actually voted no. Yeah, I don't think it's like interesting or surprising, since... No, but maybe why? This contains like... This is just a lot. Like basically... This is Digital Services Act and also the Digital Markets Act are going to replace like legislation, like something information society, like legislation that's like over 20 years old by now. I think stuff that's been adopted in the early aughts, basically. So it's a really big package. It's supposed to like accommodate all this like development in the like just the whole change in massive changes in the landscape of like, we don't even talk about the information society anymore. We like think about everything that's happened in the past 20 years, like all of it, like Web 2.0 happened, and like the takeover of the platforms, the whole centralization of everything happened, the whole techlash happened. The US is looking at like antitrust stuff. And everyone's becoming like suspicious of the platforms, like the tech giants aren't the good guys anymore, etc. Like all of this has happened, and this package is supposed to incorporate taking into account all of these changes and all this new awareness that we have about like what needs to be fixed
when we regulate large platforms in particular, but just the whole digital landscape. So what typical things does it does it entail? You know, like typical legislation points. I'm actually like not, unfortunately, like I haven't followed this one as closely as I did the copyright package last term. So I'm also kind of like doing catch up, like reading what the pirates have been up to on this. Yeah, I mean, I can. There's a lot. There's a lot to go through, and there are people who like work on this stuff who only focus on like specific points in this. So I unfortunately don't have like a good overview to offer you. Maybe from a pirate perspective, I could just read at least approved language aimed at protecting end-to-end encryption, which is actually quite huge, right? This is Parliament approved language aimed at protecting end-to-end encryption, and the background here for those who are not in this world, maybe you could explain why that's important. I mean, they've been trying to basically end end-to-end encryption. And what is that? Through for if we have some complete noobs. Yeah, sorry, you can go ahead. Like, no, you can. I mean, why? A lot like this is what Trump tried to dismantle in US, for instance, right? Like whether you can actually have private conversations. Yeah. Like that's what it boils down to, or like private communications. Whether you as a regular person are entitled to that. Yeah. Should you online be able to have a private conversation with someone else fundamentally? And that's now actually at least the Parliament approved language aimed at protecting end-to-end encryption. What that exactly means, whether that is now protected or not, is hard to say. But yeah, that's really important. Like, so usually it's going to mean that it's like gesturing towards that or expressing intent to do or that. Just like some specific lines that might help out once things go all the way up to the courts. Like that's the kind of thing you can rarely get like any kind of like absolute wins when it comes to legislation. Like the other context kind of here is that they have been trying to weaken end-to-end encryption in many ways, and just the right to basically private communications through appealing to like security and also classically the protecting children, like terrorism and like and children. Yeah, think about terrorism. Think about the children. These are the ones they always default to, and they are the ones they've been like going for recently. So basically, they've been trying to plug these holes into like the wording of the legislation. Yeah. No, I mean these are different acts from the DSA, but they've been trying to push through different acts that would make it possible for various, often like branches of law enforcement or like the state to break end-to-end encryption or just generally monitor communications, including encrypted stuff, or just making it just inconvenient or awkward for platforms to offer encryption as like a feature for regular people. Like this is the kind of thing they've been doing with the way they argue for it is that they are trying to prevent child abuse or that they are trying to catch terrorists. Yeah. And the other thing they say here, in a major victory, a more direct thing. So the DSA and DMA are kind of like fairly high level, or like this framework level. They're not actually frameworks, I think. Like frameworks, directives are like their own different thing, and they would probably be calling it more explicitly if this was one of them. Don't take my word for it here. I'm not that clear on the distinctions myself.
but like these are kind of like are going to give these like general principles for how these services are supposed to operate. So basically, I think the predecessor of either both of these, or at least the Digital Markets Act, was the one that contains a ban on, or like just, it has a provision that says that you can't require platforms or like digital service or internet service providers to implement, like you can't have a general monitoring obligation. Like, Yeah, I think this is part one of. the sisters of these laws that we're now discussing. Yeah, maybe. So It says here after, and in a. Where is a maybe? Sorry? Because I'm just trying to understand, because if I read the whole sentence here, the Parliament approved language aimed at protecting end-to-end encryption and, in a major victory, added a right to use and pay for digital services anonymously, whether feasible. Yeah, but I'm not talking about that. I'm talking about like the laws that these ones are going to be replacing. And just the general level, like you have these different acts, which we talked about, which have been trying to undermine the right to encrypted communications. But those are separate from like these big packages. These big packages are something that's replacing something like similar ones from 20 years back, and those ones, those previous ones, have these like broad sweeping statements of like what's not allowed or what you can or cannot require of these digital service providers. And those are the kinds of things we want to we can expect to look for in these, like not like specific exceptions or specific things, but like these broader statements, like what's okay and what's not. Yeah, maybe the added a right to use is strongly worded. I mean, probably the text here. That's just maybe. Yeah, like that feels like an extremely strong statement to have. Yeah, that would take like a series, like a few weeks of like regular streams to actually get through the text. Especially since at this point you probably have like 3 different texts, which are like the Parliament's proposal, the Commission's proposal, and the Council's proposal. They have very different stances. So yeah, so we could probably assume that that it added a right to whatever they're trying to. This is just the article then. It does. I mean, it doesn't really matter. Regardless, though, it's good. These are good. And the parts in the European Parliament ultimately decided to oppose the package, indiscriminately collecting the mobile phone number for all uploaders to adult platforms. And I think this seems like a direct thing, though. But apparently, they're supposed to collect the mobile phone numbers of all uploaders to adult platforms, and that this they're against this then because it corrupts the right to anonymity and endangers the safety and the lives of sex workers in the European Union. A red line for the Pirate Party MEPs. Right. It seems reasonable, right? That they are against it, at least. This maybe like gives like an idea of how broad the package probably is, since it's so many different things in just like this one paragraph summary that are kind of like touched on. Yeah, it's huge. It would be interesting to. Yeah, so, but are you gonna go through the? Let's talk a little bit when we have a longer time, because you're gonna join Myra, right, and talk about this. Yeah, hopefully next week, if I'm like actually recovered enough to do like proper research before it. Since again, I'm not nearly as up to date on this as I should be, and this is probably like actually kind of broader than the copyright thing I followed last term. And we're probably also going to talk about the copyright stuff, since the implementation still isn't quite finished, and there's still like court cases going around regarding how it's going to be implemented. And it's going to also relate on several levels probably to this new set of legislation. Yeah.
So I don't know. We haven't done like any. I'm not sure how much Okay, yeah. we're going to end up planning, given it's me and Mura. But hopefully, like we're going to get through a decent amount of stuff within a couple of hours. And as far as I'm aware, she's like decently aware about at least a lot of like mostly the US side stuff, like FOSTA and SESTA, all the big ones that have been like significantly impacting like platforms and just like have been like these turning points to some extent in like internet culture itself. So Yeah. I'm going to try as an exercise. Maybe it's going to benefit us with these streams as well. If I can manage to get like a actually good presentation and good summary of some of what's been going on and how it relates to what has been going on before. I'm sorry if I'm being like incoherent or like if it's not clear how the things I talk about relate to each other. It's because like these topics are stupidly convoluted and there's a lot of basic stuff you have to like keep re-explaining to yourself, let alone like to other people. And you have to like also keep track of what's a lot of stuff that's going on like all the time. Since this is something that's being worked on. Yeah, it would be. Yeah, exactly. But then make sure people obviously that you don't miss that for anyone who's interested in a little bit of a deep dive into these topics that naturally are kind of convoluted. I think most of these questions are. And but again, like you can go down like the again, like it's not strange that they ultimately voted against, since that's what you do when you can express that you're not happy enough with the end result, and that's all that matters. And the pirates probably weren't in a position to actually like kill. I mean, you don't really kill legislation in the parliament. You just return it to the drawing board for a bit, like another round in the committees. But the pirates probably weren't in a position to do that. So it wasn't like, it was just an expression of like, we're not perfectly happy with this and we're going to take a stand here. Yeah. I mean, they knew it would pass. So if it wouldn't have passed, I don't think they would. Because I think, like, maybe these bullet points are really good, by the way. That's what I was trying to say. Like that scroll down, there's like the explainers of, or at least what the pirates pirate delegation in Brussels has felt that has been like major point, or at least what they have chosen to focus on. So again, you wanna, this is calling back to the copyright directive, as I said. So Parliament has learned that the protest against Article 13 and 17 of the Copyright in the Digital Single Market Directive and the rules out new filtering obligations in the Digital Services Act. So again, there it is, filtering obligations. However, the promise to ban the quotation marks voluntary use of error-prone filters by internet platforms is not kept. In practice, therefore, nothing will change. So the voluntary bit is important here, since it's the same thing they were going for, or the same kind of conceit they used to push for the monitoring of just the chat control in order to catch child abusers. They said it's going to be voluntary. Like, they're going to have this voluntary obligation, or like a possibility for platforms to implement these controls. And obviously, like, especially in the case of like, well, do you not want to help us fight awful crime? Like, obviously it's going to be end up with all the major platforms and probably the rest of them as well implementing this thing, because it's just going to be like they're going to get into like huge messes with like just certain lobby groups and stuff if they don't do it. So it's not really like they say we're not forcing anyone to do this,
like voluntary is a way to say we're not forcing anyone to do this, but it's still going to be really awkward if you don't. It's still going to be like by introducing this concept or this idea of this control on a legislative level, you're basically creating the expectation that it's services are going to have to do it like that. Mm-hmm. Yeah. And this again is like they've been trying to do the filtering thing with many different acts. The Copyright Act wasn't the first one, I think. I don't have any like specific examples, but there's always something they're trying to push, like the filters through it. And I mean, many services already have different filtering systems. Like there's the come on, help me out. What's the YouTube one called? One for music. It's escaping me. Yeah, I mean there are several auto copy filters that will block your content. We have huge issues with that. That's why we can't stream on YouTube anymore. It affects us greatly because Content ID, that's the one. Yeah, Content ID. Content ID. Yeah. Yeah. So it's what they really want to have a filter net. Basically, have every single platform, and in some of these laws, platform or the service provider is defined in such a way that even like individual people who host blogs could be required to like fulfill these requirements. Yeah. I mean, luckily, it's valuable for people who post if they don't successfully prevent or take down within a certain time limit, like infringing stuff or illegal stuff that gets uploaded on this supposed platform of theirs, even if it's just a blog with a comment section, like they could be held liable for it. So like that's the level they actually get to with some of this. And with the way the internet works nowadays, with how it looks nowadays, with everything concentrated onto like maybe a dozen different platforms at most, if you're being generous. If those implement the filters and start using like automated filters and content recognition to decide what gets through at all, like we're going to be in the like, you can just think about how arbitrary the YouTube content ID filter system is already, and how much trouble creators, even like people who do it as a full-time job, are having with it. People who have platforms who can challenge the decisions, how much trouble they are having. The biggest problem is what Facebook is doing too, right? Everything you do on the internet as well. Yeah, normal people. Some people get on the, like Facebook did, right? They have a whitelist where they don't do it because these people are too big, right? But normal people, I mean, like we don't have a lot of followers on YouTube, so we can appeal all we want. No one is listening. You never get a response. Like, if your shit gets taken down and you get banned off the platform, they don't care. You have nowhere to turn. And this is a big problem. This is entirely automated. Like, you can end up there and be stuck there without a human ever reviewing a case. You don't even get to go to the courts, find out who was in the wrong. It's just like they're a private company. They just provide this service. They have these terms of service that you agreed to while using it. So they are well within their rights to just like cast you off and like fuck you up permanently. Like I know people, like there are people in the Finnish pirate movement who have for like, they basically got nuked off Facebook. They tried to appeal. They didn't even find out why. Yeah, we still don't know why certain videos got taken down, because it's not noted. It's just that this was copyrighted. It doesn't say what, by who, what was the copyright. You just get it's not, and then you appeal, and there's just nothing. It's really, really bad. The next one here is super interesting. Digital privacy and data security. Just one more thing to the upload filters. If you go the content recognition route, then and the filters route, like the more things you kind of approve that option for, the more things, also law enforcement and like officials are going to want to use it for. They're going to think, since it's normal, they're going to think it's something you can just or should do for basically everything.
And that's how you can end up with like not just like unaccountable companies and like being shut out of like public life because you violated sometimes service you and without ever finding out how that happened. In addition to that, we are probably going to end up, or we could end up in a place where those systems also forward information to law enforcement, and then you also get in trouble, in actual legal trouble, or at least have some kind of like, I don't know, just something on your record that you were like at least suspected of something weird just because there was a automated content recognition system that thought you were up to something suspicious. Like that's without even going into like how sound that would be, or how like compatible that would be with any like actual legislation, or like any kind of like basic assumptions of how justice is supposed to work. It's just a mess. Like it's not a great idea, but somehow most politicians either don't seem to understand, or if they understand, they don't seem to care. Yeah, I mean, or they are getting pushed either way. They're getting lobbied either way. I mean, I think what we talked about before, I mean, a huge issue is, I mean, how, like, the lucky thing about this content filter is that there was huge, I mean, Google was lobbying for and against at the same time. You know, like... Yeah, exactly. It's funny, like, the pirates who, like, I wasn't there personally, but, like, I was part of a group who protested, say, in Strasbourg, while there was, like, a big big vote on the copyright directive, and they were actually told off by like some suspected, like I think parliament employee, or like maybe like an MEP even, as like they were told that they work for Google, or that Google is paying them to be there. Yeah, like some kids protesting some legislation. Yeah, at the parliament. They were told that they were like shilling for Google, and also like just the former MEP for the Pirates, Felix Reda, actually, if you haven't heard the news. He was also constantly like facing these accusations, or like commenting on these accusations that everyone, mob from the Swedish Pirates, they ran into this all the time, like getting told that they were, why are you doing Google's work for them? It was weird, since like, as you said, like Google at least like flip-flopped on it several times. Yeah, different departments wanted different things here, and they actually seemed to... Or they could be against, and then at some point they realized that they were winning certain fights. They could actually like do the whole like regulatory capture and get the law implemented in such a way that they can actually like comply. Yeah. But smaller platforms or other platforms may not be able to. Yeah. Good. I mean, the next one is digital privacy and data security, which is quite, I would say, mixed here. Not that win that I would have expected the first part to say. But government authorities will be able to request pervasive records on a person's online activities without a court order. So this is now not something that you will actually be able to start barging up in the EU about when Sweden does, or your local state does. They have the complete right to request pervasive records on a person's online activities. The question is to who? To everyone, to platforms, to services providers, to all of them. Without a court order, it's just completely nuts. It's so crazy that I don't even know where to start. Yeah, as I said, maybe not surprising or weird that the Pirates voted against this. The positive side, then, on the other hand, the right to secure encryption would be guaranteed, and service providers could not be obliged by national legislations to generally and indiscriminately retain personal user data. The problem is with this
if I read this in recital, a recital would explain, in accordance with the principle of data minimization and in order to prevent unauthorized disclosure, identity theft, and other forms of abuse of personal data, recipients should have the right to use and pay for services anonymously wherever reasonable efforts can make this possible. This should apply without prejudice to obligations in the union law on the protection of personal data. Providers can enable anonymous use of their services by refraining from collection personal data regarding the recipient and their online activities, and by not preventing recipients from using anonymizing networks for accessing the service. Anonymous payment can take place, for example, by paying in cash, by using cash-paid vouchers and prepaid payments instruments. Essentially, it's, to me, now again, this is really early, right? We'll see if it becomes more specific, right? But I don't think so, because the parliament is the place where the most influence actually on this can be made. Otherwise, it's kind of, the states and the other mechanics are it's harder. But this is really, well, you could. We're not forbidding you from being anonymous. Kind of. That's what I'm reading into it, right? But maybe I'm reading into it too much. It would be like, these are on the level of principle, and unfortunately you can end up with other stuff that makes it really hard to be anonymous. Like, you theoretically have the right to be, or try to be, but it's still going to be difficult. Yeah, what it's saying is you theoretically have the right to be anonymous. We're not going to. So I guess the win here is. Yeah, they're not going to try to make sure that you have it. Exactly. But they are kind of gesturing towards it would be nice, or we recognize that ideally you would be able to. You should be able to. We're not going to force any government that wants to force you to not do this, but you should. We're just going to offer you some good practices here and there. Yeah. Maybe you should, but I'm sure I'm sure the governments are also going to come up with plenty of reasons to not actually fulfill this or provide you with this right. Correct. But at least we said this. Yeah, the win here is that they're not forbidding you from being anonymous or talking to a friend without having people spying on your every conversation. That's the win here, is that they're not explicitly stating we are completely forbidding you, or we are gonna make it legal, at least, or obvious or transparent, that we hack into all of your communication, and you shouldn't even be able to try to avoid that. Yeah. So that's the win. The first paragraph, it's an interesting question and tension, what it's going to look like. In the end, on the other hand, freely requestable pervasive records on online activities, but the service providers can't be obliged by national legislation to generally and indiscriminately retain personal user data. Again, they are doing this right now, you very well know, there in Sweden, so data retention saga, but they can't be obliged. Countries can't be forced. Require that they do this. Yeah, they can maybe offer them, as we said, in the previous point, somehow gesture towards it and have them voluntarily. Yeah, exactly. Maybe you get some tax incentive. You get some tax incentive. You can't, as I could read it, is you can't force them to do it. You just have an easier time with the regulators, maybe. Yeah, exactly. You just do it the way we prefer, but it's nice, I guess, that they can't be absolutely required to do it. But it's also kind of a. That's how it is right now. I think for ISPs in many countries, and particularly in Five Eyes, don't actually know about the status in across the EU, but ISPs at least are required to store something for a certain amount of time.
So they're actually specifying here, like if it's just digital, like information society service providers or like this. But yeah. Jesus, this is it's just nuts. To a certain extent, these type of laws may actually be. I mean, these are huge to me. Okay, this is a huge win because look, the governments, they're not obvious. I mean, unless you are like in Hungary, right? They're obviously not going to do this. Like, it would be a big outrage if they started making a law like that. That would wake people up to the fact, like, what the fuck is happening? As long as they're doing this kind of skiddly little things, you know. So I don't see, it's not really standing in the ways of them doing this. Okay. Sorry? You're being optimistic there that like governments wouldn't just like set these laws about like no pervasive records without court order, but yeah, go on. Maybe, yeah. Anyway, let's go on. Surveillance advertising. I'll read it and we can talk about it. The systematic monitoring and creation of personality profiles of internet users for advertising purposes is not to be banned. Not to be banned. However, for the first time, users could generally opt out in the browser, do not track, and then also be spared from annoying consent banners. Refusing consent would need to be just as easy as giving it. Ban on dark patterns. So, essentially, users who refuse to being tracked would still have access. Alternate access option would have to be fair and reasonable both from regular and for one-time users, such as option-based and tracking-free advertising. Targeting individuals on the basis of their political opinion, health status, and sexual preference or religion's beef would be banned. So there is several semi-positive things here. Instead of opting in, you should be able to maybe, perhaps by some form of browser solution, just opt out of all tracking. Seen or heard of some like solutions on that level being like implemented, at least in like development versions, or like of some browsers. So it's like already being worked on, and it's nice to see that like there's some headway being made. I think that's a pretty big one, but it's too bad. Yeah, just like any kind of crackdown on advertising is, or like, yeah. This one is shady as fuck. Model is big since, and also the like ban on dark patterns. Basically, the kind of, I've seen people claim that like the GDPR was a failure because of, at least in terms of like the impact it had on like what it's like to spend time online, just because of the basically the cookie pop-ups. So I guess this is like the boomers understand that this is a problem. Usability back, at least, as a result from this, and like the just opt out in the browser sounds alright as well, and also like not being like gated out of the content on the grounds of not consenting to be tracked, since this is something that especially a number of like US hosted sites still do, even though they soon had like half a decade to actually implement or just, you know, buy the kind of solutions that allow them to allow them to also offer the less tracked version. So they it's an actual problem of like the internet basically kind of splintering further based on this like consent or lack of consent to tracking. So this is kind of a nice push against that. Yeah, at least, I mean, I would say that's the most positive one for me. It's really lovely to see any of this being discussed on like a political level instead of just on like on the tech side of internet governance. Yeah. Small win. Freedom of information here. This one is incredible. This is absolutely fucking nuts that this is being allowed.
this is I don't even know. This is so shady. Authorities could require the cross-border removal of internet publications without a court order. We are essentially giving the authorities the right to remove things they don't like out of internet, even if they are completely legal in the country of publication. So we are saying it's fine for authorities to remove things from internet. This means that in the future, Orban can have content deleted throughout the EU on the basis of his own laws or wills or wishes, right? So he can be like, well, this webpage in Sweden, I don't like it. I want to remove, and this could be enough to actually force that removal. The promised ban on network level blocking is not part of the position. Internet platforms will not need to ask users before removing their content. At least, according to the parliament, automatic suspension of users who have allegedly, repeatedly violated copyright or other laws would not be mandated. So again, would not be mandated. Exactly. But it would still be like okay to do. The win here is that the parliament is not forcing the platforms to completely remove you and ban you off the platforms after they have, or politicians or authorities have, without a court order, deemed your content to be illegal in the whole EU, right? Because this is cross-border. This is absolutely nuts. It's like a weird dark side of the whole digital single market. Like things have to be harmonized, and like with geo-blocking, like especially like based on copyright, they haven't managed to harmonize. They haven't managed to make sure that like if it's like licensed or right like in the country that it's posted from, then like they can't seem to make it so that like it would be accessible everywhere just fine because it's like okay in one country, but they apparently are capable of doing it the kind of by way of negation or like the opposite way. Yeah, like they're basically capable of doing the inverse, which is like it's not okay in one country, so it won't be okay anywhere. That's really depressing. It's fucking nuts. And also like the win here, that it's not mandated to ban things to ban people for posting content that I think is wrong for the platforms. That's like what we're winning here, right, to a certain extent. And I just want to say that like this, I mean, this is essentially just opening up the door to authoritarian leadership. I mean, this is just saying, well, yeah, if you don't like, authorities could require, I mean, if you require that we take this down, and don't worry, it's not only going to be in your country, it's not only fine in your country, you can take it down in the whole Europe. Go ahead. Yeah, that's fine. Just take it off, take it away. And the platforms don't even have to inform. It's just gone. Like, say that you have been working on this you're working on this newspaper, and the next day it's just gone. Everything. You get no information. You haven't heard anything. You didn't even know that something was wrong. And it's because of Orban. He's like, yeah, but you're posting left-wing content here. Now it's gone. In internet publication, so I'm taking this for like social media posts, I think, or just like individual things. So not like entire sites, say, necessarily. Right. Just like individual posts and things. So you think it's only platform-based, which is still bad enough. It would be even worse. I'm not sure if it's only platform-based. We need to find out what they mean. Yeah. They probably, this is the exact wording, this internet publication, if that's what they use in the text, it's probably defined in the text. And those definitions can change around. Like those are the ones they start squabbling over in the final, like... Yeah, this has huge implications. Of the process. Yeah. Anyway, yeah. Timeline algorithm and user choice. This one I would love. I'm so happy they're pushing this question because this is a fundamental thing. You should have the right online to choose the algorithm that procures your feed and that you use for searching
when you do searches online. Digital corporations will continue to be allowed to decide. Combined with interoperability would be huge, and those are things the pirates are pushing for, I believe. Yeah, it's super important. I mean, this is huge. That single thing would allow you to actually start creating your own user experience online. Anyway, digital corporations will continue to be allowed to decide on their own what happens and what appears in the timelines of users and what does not. Users are not given a right to opt out of the commercial recommended algorithms or use external algorithms of their own choice. This is really, if this could be done, that would mean so much to the internet as a space. Being able to choose, okay, look, Facebook, I just want to see whatever one of my friends posts in time. That's it. You know what I mean? I don't want you to recommend me friends' posts that are political and divisive because you are valuing the angry emote 5 times higher than any other emote. You're shaping the minds of people here. It's nuts that's being allowed. All the platforms have been like moving towards the algorithmic feeds. Yeah. The reason, despite all the TOS apocalypses and like the filter apocalypses Tumblr has gone through, I still keep going back, since at least they still have a goddamn chronological timeline. Yeah. You can only opt to see the shit you want to see, like the people, the blogs you've chosen to follow. You can actually filter out, or just like at least script block the recommendations and all the extra stuff. And the same with Twitter. Like, it still defaults you to if you create an account, most people just don't think about it, so they default to the one that recommends, like, shows stuff people you follow have liked, or something they think you'd like, or something. But they still have the option. Like, they keep trying to like disappear it, and then people react. I think they're like testing the users, or like A/B testing the users. Like, they're waiting for the day when people don't get mad over the option for a chronological timeline disappearing, and then they're going to do it. But so far, every time it happens, like, there's like tens of thousands of like tweets about it really quickly. So people clearly, like including me, are still, many are only kind of putting up with a platform because there's that one thing they can choose to. Yeah. It's crazy, but it would mean a lot. I'm so happy that the pirates are pushing for that. That's one of the key questions, and I also think that this is a question that if you can push for it, and you could even make a video, you know, like you can make a video. Hey, wouldn't you want Facebook to work like this? You know, and showing them how it would be to just be able to deselect that feed. Because look, I don't mind that advertisements are on Facebook. I get you have to have advertisement. What bothers me is that Facebook feed. I mean, I haven't, like, whenever I go through a Facebook feed, it's nuts what's being recommended to me. I get my friends' stuff, right? That's fine. But it's not sorted chronologically. It's sorted in what they think I may be, what they think may be engaging for me. And that's super dangerous, because it's just, this is what creates huge filter bubbles. And I just want to know what my, you know, someone posted a little cute picture of their child, you know, I want that back, you know? I don't want, like, oh, this person, you've watched, you hovered over this post a little bit longer, so that's why you're getting this again. It would have been nice to have like the customization options, like Facebook at least at some point had this like, I want to see less of this option, which actually did nothing. But like, it would be nice to have that as an actual function that you can like kind of nudge the algorithm as well. Exactly. You don't have to tell it like, yeah, just nuke all of this, like, I don't want to see this. You could tell it, like, can I get a bit less of this, maybe because of this and this thing. Yeah. And it would actually do it. But it was just like an empty feature, basically. Yeah, it's the same in YouTube. You actually have to block. It would be fine to have like slight automation and like auto-curation if you actually were offered some way to tinker with it.
Yeah, I mean, you should be able to see what it's doing and be able. I mean, I would love to go into an algorithm, just have Like, different why am I sliders, seeing this? like. Why am I seeing this, but with actual granular information on like why this got weighed higher than all of the other stuff? Yeah, why is this political divisive meme that just makes me pissed off But the being nice thing recommended here to me? I mean, I know is that, why, like, because all I of was I stopped there last time I was in the feed because I was pissed. I was like, what the fuck is this? But that doesn't mean the silver that I'm lining- engaged. I'm just pissed. Maybe the silver lining here is that like non-algorithmic timelines are something that they probably won't come up with a reason to ban. So at least like the tech community is going to have the opportunity to keep trying to develop these alternatives. Maybe, and people have been like getting more and more curious about alternatives, or at least trying out like something besides the large established platforms. So yeah, obviously, some of the impulse behind that has been like questionable stuff, like all these like anti COVID denialist communities who feel they're being oppressed and are turning to like, I don't know, federated options because of that. But like people are getting like just suspicious, or at least like concerned or tired of it, the big platforms for other reasons. Yeah, no, So there is space at least to experiment. and this is something that people get. You know what I mean? People understand this question. Like you just need one platform that really like blows up, like the next TikTok or something, that lets you do some of the customization, and then people will be like in on it. People will get that like this is possible. This could be all of them, and this is something everyone else will have to start implementing if they want to kind of like compete or get in on all the hype. It doesn't even have to be. You don't even have to build one. I mean, I don't know. I don't like. To me, that's like, make a for the elections or whatever. Make a video that shows like a dream Facebook, where you choose your algorithms, and this is how we will want this to work, where you are in charge of the data that's being put in front of you. I think stuff like that could actually help people to understand. Around with just like setting up an actual like, since there are activity pub based often kind of like Twitter or Tumblr like just platforms, like so alternate social media platforms. So I have been putting together like or assembling a team of pirates to actually set one of those up and start doing some experiments in like community building and just seeing what you can do with them currently. What kind of why it's like to just run your own smaller social media and like what you can do with it. Basically, how does it actually feel? Like, how do you are you able to retain people's attention there? And like what can come out of it? But like those platforms are being like Pleroma, Mastodon. They are getting developed and they are like interested at least in all these, or open to these questions of more customizable algorithms and timelines and stuff. So I mean, there's loads of platforms that are better. Yeah, of course. Yeah. Yeah. Like so, like I'm looking into all of that. I'm curious about all of that, but yeah, no, I think it's just I think it's such a strong, because everyone is on social media, but like when you talk about it, like. Imagine just a video. You're on Facebook, but you get to select drop down. Imagine that again, someone would have to actually put that together, and like it's as you well know from like working on all the PTV stuff. Like it's one thing to say like, oh, someone should just do this and this thing, and someone actually doing it. Yeah, I'm not gonna do it because I fundamentally am not that interested in that particular thing. Like, but I the point is rather like this, that I mean, it's an add-on to your point where I think more and more people are actually aware of these things, and I think that there are certain points
that are much easier to explain to people than some points, which are just which is hard as hell. I'm all for introducing and normalizing alternatives and just expanding people's imaginations a bit. That's kind of what I hope we can do sometimes here. Yeah, I mean, hopefully what we there are alternatives. Like, things are shit, but like we have some idea of how things could be done better. Like, we maybe don't have like magical or thorough fixes for things, but like we can tell you that this is the way we don't want to be going, and there are some pointers regarding like where maybe we could be trying to go instead. Yeah, we could end on this actually. We got a pretty good. We had a question in chat about whether we could listen to a song that you shouldn't play in front of your girl or boyfriend, but unfortunately, the person who posted that seems to still be here. So I'm going to tell you that we probably can't play anything you guys want us to play for just TOS or copyright reasons. Probably. So you can share it on the server if you want to share it with someone. What we probably can't bring it up on stream. Yeah, that wording where you say you couldn't possibly play this for your girlfriend, it makes me feel like, yeah, we probably whatever you have in mind. This one that we can play, this is a beautiful Malax TV. Sjukt lokal TV. Unfortunately now, this is gonna be in Swedish. That's even for Swedish people, it's extremely hard to understand. Based Finnish Swedes. Yeah, this is Finnish Swede. This is like yeah, this is the mix of Finland and Sweden right here. Do you understand what they're saying sometimes? Like, is it a mix of? It's just like, but it is Swedish, right? It's all constantly. It's just really, really weird Swedish. Ooh, like sometimes I'm really trying to figure out what could that possibly mean. I'm not sure if we even heard any speech during that first part, but it's the same as with like Swedish. It depends on the speaker, like their tempo, their accent, how heavy it is, and also how much I know about the context. Yeah, well, let's go. Vi har ju en beundrare i Skåne som tycker om att göra program om oss här, speciellt om Malax lokal-tv. Och vi vet att... de kommenterar att den här personen som gör... we can probably switch to... sorry for English people now, because it's gonna be fucked for you anyway. Men hon kommenterar här alltså på personen som gör Malax TV. Det har kommit till vår... Så det är kind of funny. Program om oss här, speciellt om Malax lokal-tv. Och vi vet att han håller på att göra del 6 nu. What? Tillfälle, det finns en trailer på YouTube heter det. Våra medarbetare här i studion ikväll, Tim, som är jätteduktig på data, så har tagit fram det åt oss, och vi har fått se några glimtar där, så vi ska hälsa åt den här skåningen att han gör mycket bra reklam för Malax lokal-tv på YouTube. Jag kommer snart in. This music. It's so good. Jag älskar... I love the fact that he said there. I'm going to take it in English now. I love the fact that he said there. We have one of our coworkers who is very good at this technology and internet, who were managed to find this YouTube channel, this channel on YouTube. Yes, that's it. YouTube that that apparently is taking so good. Det är väl den lämpligaste miljön att ha hästar bakom sig om man ska presentera en bok om Malaxbygden. Det är ju så att och så svensk Österbotten Vasatrakten hette en bok. Unbelievable. Här ser man hur människorna bodde i Malax på
1884 till 1920. Ha en trevlig sommar. Hur många representanter har ni här idag sammanlagt? Ljudeffekterna. 7. Hej gott folk! Ni är mycket välkomna till Johans Noisborg. Nu på torsdag premiärkör jag den och säljer även ett antal exemplar till intresserade. Det 101:a bjuder vi på smörgåstårta och kaffe. Utlottning med tombola, levande musik och kaffeparad. Åh, vad mysigt. Åh, vad mysigt. Jag vill gå. Här i Malax TV nästa vecka. Om jag säger kyrkan och präster, vad tänker du på då? Kvinnliga präster. Jag tycker det är ganska onödigt. Men jag reagerar när präster är otrogna. Det tycker jag är ganska opassande. Nu bär det oss i Kumlinge till Torbjörn Engman. Häng med! Ja, då har vi med hjälp av landskapets högteknologiska fartvid under Grisslan tagit oss på nolltime hit till Snäckeudden. Och här finns den sjungande, musselodlande fiskodlaren Torbjörn Engman, och han ska nog komma när som helst. Det är det. Ja, det är fint. Sjukt lokal TV. Alltså det är så jävla bra. Yeah, just the existence of this channel and the material, I can't go over it. It's amazing. This is like childhood for me. This is what the internet is for, like documenting this kind of shit and keeping it in distribution. Yeah. This is like being awake early childhood when Ur went on and they would send local TV from different places, and particularly when it was, I know there was like a Finnish hour or something where you were always just watching, what are they talking about? And then all of a sudden they started speaking Swedish and you went, oh, but with the same sort of dialect. Slow TV med en twist, exact. It's beautiful. I'm conflicted, like between like trying to practice or like get become more like fluent in Swedish again, like spoken Swedish. Whether I should just like chameleon like some nice native-ish sounding accent or like dialect from some of you guys. No. If I should like actually go native somewhere on the west coast and become a Malaxer or something. Just for the meme value. Maybe I can do both. You should definitely... You need to take care of your... You should just deepen your Finnish accent and keep it and be proud of it. It's absolutely beautiful. It means a lot to... I mean... What's funny here is what they're saying, yes, right? Well, not necessarily. Aiden, yes. What is the yes to here? Yeah. To the Finnish Swedish or the Swedish Swedish? Ja, PTSD från det här finska programmet för döva och den gubben som var utklädd till Get the Malax dialect, yeah. That would be, yeah. That's. I'm willing to, like, can we do, like, a crowdfunder for me to, like, move to Malax for summer or something? Är du flicka? Är ni flicka? Är ni flickor? Hörni ni flickor? Ja, men alltså, gud, jag skulle vilja flytta. I would like to move to Malax. Honestly, that's like a dream. I would want just a little house. I will have a little yard sale occasionally and be like a weird dude. About to Ben, summer in Malax. Yeah, that's actually a really good idea. When if we're planning, we're a little bit planning for doing a road trip. Now, road trip isn't the best to go to Malax, to be honest. But it would be so fun to go to Malax and just walk around there and hang out. Har du köpt ett äppel?
Och du är flicka. Du har köpt en äppel och en flicka. I mean, they have the world's best interviews. Like that one. Ja, så vad tycker du om kyrkan och präster? Eller som den tidigare. Vad tycker du om... Vad tycker du om homosex? Vad tycker du om homosex? What? So it's pro. Top level. Stranger like in emoji though, has he just like hidden his moderator badge? Strange Lurk unmodded himself. Han har... Oh dear. He quit. Av olika anledningar. Unfortunately. It's a protest, yeah. To the rampant abuse of power. Damn it. Because fuck you. Exactly. I've been telling you, you're like driving people away. Yeah. I suck. You're losing it. I'm losing it, bro. PTV is going authoritarian. This is why I need you all to step up to take it back from like the true, just authoritarian and senseless clutches of this damn raccoon. Yeah, listen to me. Send me show up in my DMs and help me out. Like we need to build a resistance. Form the rebellion, form the resistance. Yes, that's true. I would love a resistance movement. We need that to happen. Yeah, we need the Civil War episode. Yeah, the drama needs to start. It's only gonna be good. Yeah, we haven't had enough of that. No, far from. More drama. Jag bryr mig inte längre om mig. Det är bara tidsfråga. It's very relatable. Yeah, this is a problem. We're doing too much Doomer TV. Yeah, our Doomer TV is just completely destroying our own ability to do things. No, it's really my fault. I'm really bad at not commenting on things that go on live, and it's not easy to be a moderator of this channel. That's for sure. Yeah, and a slight bit of the problem is also that we have a lot of moderators who doesn't necessarily follow the mod rules, like Socialiseringskommittén. Is there such a thing as mod rules? Yeah, there are. Have rules, yeah. We have rules. The problem is that they are. I mean, they're actually they've been posted in the. I think they're linked in the technician channel. So. Okay. I mean, here is the mod rules. I haven't heard of it, but okay, I'm gonna take you for your word. Yeah. Anyway, if you want to find out what the rules actually are, they are in the technicians channel, and they are in a pinned post. We have rules, and then we have other rules. There's a slight problem with that, with the reality of that. The rules depends on Kringlands and Otto's mood. Yeah. Well, it's hard. We just have moods. Yeah, we have moods instead of rules. I mean, the rules are pretty clear. It's just the fact that we break them all the time that makes them kind of pointless at this point. And I think one of the few ones who are actually really doing a good job there has been Strange Lurk, and it's not easy. And to be honest. And now he's gone. Yeah, now it's gone. Now we don't know what to do anymore. Socialiseringskommittén, for instance, comes in and bans people on random for like 5 billion seconds. Well, we call them nice things. Yeah. Stranger has bad luck with the mood of people around him. Look at that. No. This is seriously why we can't. No. I'm gonna have to unmod Socialiseringskommittén. Jesus Christ. Stranger didn't just resign now. He's been excommunicated. Fix that stuff, Socialiseringskommittén. Oh no. Oh God. Now the faction wars are beginning. Jesus Christ. Exactly when we're talking about that. It just makes it hard since it's being used as some form of joke.
Oh no. What do you mean? Yeah, we have to. We will think about how we do this. To the rules. Is Sorry? the rules to just ban everyone who disagrees with the hosts, or? No, I mean the rules are pretty clear. It's when you break something, and then I can read the rules. The issue is that since we're doing like unbanning and the whole thing has become a little bit of a part of the entertainment, and exactly like this. I mean, as we're growing, that absolutely needs to stop. Because the moderation of the channel is important. That is done seriously. It's one thing. It can't become a joke, fundamentally. It's problematic for us. Because it makes it hard for people to take things seriously and makes it hard for our mods and everyone to do things. And I'm a big problem to this because I can also find that a little bit funny, but we're going to need to get this right. Yeah. The arbitrary moderation policy can actually be an appeal. Like that's kind of a callback to, I don't know, IRC years or something. Like that was. No, Socialiseringskommittén. I think everyone had. I think you've done. Like, you're doing good bans occasionally, but you're also banning for fun sometimes. Anyway. But should we cut this off before people get even more cranked? Yeah, we can't talk about this. You can raise your complaints. Show up on the server. Like, turn up in Fabriken and we can discuss these things. We're not going to go through the dirty laundry out in the open, even though it apparently raises our viewer numbers. Yeah. Well, anyway, we're having a discussion of how to... Hey, we have it in here now. Oh no. Same thing gonna happen again. Vad fan, jag bryter inte alls mot modreglerna. Jag skickar för rasister en jävla lång tur runt kvarteret. Det är det enda jag gör. Jag tycker det är jävligt kul när det står typ. No, I shouldn't have said anything about this. 900 000 sekunder timeout. Jag tycker det är jävligt kul. Jag kan inte vara den enda som tycker det är kul. Och så, det händer att ni skrattar åt det också. Och det är för folk som är rasister. Och det bästa med det är ju att de kan ta en nypa luft, grunda vad de har gjort och så kan de komma tillbaka 10 dagar senare. Ja, alltså grejen är så här. Sen vi blev brigadade så stärkte vi upp allting och sen skojar vi om det och liksom, vi har ju en viss jargong som i förlängningen kanske blir lite problematisk. Mycket grejer. Mannen, ni tillåter fett mycket grejer. Alltså typ så här, ni låter rasister få uttrycka sina åsikter hos er. Ja, i alla fall när vi bemöter dem. Ja. Det är väl det som är problemet, att vi vill göra det ibland. Och så här, jag är hands-off på sådana grejer. Du kan själv kolla band. Ja, men lyssna, förlåt. Jag menar inte att dra upp det som någon kritik. Nej, men Kringlar, kolla på riktigt. Gå in på PTVs kanal. Kolla bandlistan. Kolla, det står ju vilka moderator som har bannat. Kolla vilka band har jag stått bakom. Men gör det. Men sluta nu. Lyssna. Alltså, jag vill inte ta det här igen. Alltså, jag får huvudvärk av det här. Alltså, hellre har jag inga mods till slut. Det blir helt sjukt. Jag hamnar i de här lägena hela tiden. Det blir stört. Liksom... Jag tycker att det funkar bra personligen. Jag fattar att det inte är för alla. Det är ju det grundläggande. Jag vet att vi har lite kul åt det. Det enda jag säger är att någon gång, om vi förhoppningsvis växer, så är vissa av internskämten, det är precis som med Myras simphörnan, blir svåra för någon som inte är med i internskämten. Så om vi får många nya som joinar, så kan det kommer vi behöva liksom styrka upp det så att vi inte typ skämtbannar varandra eller gör såna grejer. Men jag tycker att det har funkat bra, och jag tycker också inte att det är någonting som vi ska kommentera egentligen på stream. Nu är vi inne återigen och kommenterar det på stream.
Det blir bara rörigt. Jag Därför... när jag kom in, så jag skyller på henne. Ja, det är bara onödigt. Det är liksom... Yeah, I'm going to mostly tune off, I think. Going to get myself some painkillers. Nej, gå inte. Exakt. I'm going to leave you alone with my phone. No. I'm gonna ban you now. Men, Myra och gänget har precis byggt om simpönan från grunden så att noobs inte ska känna sig helt vilse. Nej, alltså det är lite det blir konstigt. Nu vet vi att det inte är så många noobs som sitter och tittar just nu, liksom, kanske, och folk känner oss lite grann. Men det är lite grann den här grejen att det gäller att hitta en balans för folk som är nya, och det blir lite dumt. Det blir dumt, 1, när vi pratar om det på det här sättet, om det är massa noobs med. 2, om det är otydligt. Och jag säger bara det att jag tycker att det är kul och det är okej och det har funkat bra. Och jag klagar inte. Däremot när vi till slut växer så kommer det vara bra att stärka upp det här. Till exempel med de reglerna som finns. Och jag tycker överlag att vi följer dem. Det är bara att det blir ibland diskussioner och det blir lite så här Otto anbannar någon bannar någon och någon unbannar någon. Eller snackar du om Twitch-regler? Vad sa du? Vad är det för regler du pratar om? Pratar du om era egna eller Twitch-regler? Alltså de reglerna... I drop off, but for real, or for the most part, we do have like the kundrelationer channel, and like our DMs are open, so like people have issues, like please take them up. But yeah, good night everyone. Kringlan pratar om good night. God natt, så gott. Kringlan pratar om hur samhället ska styras, man kan inte ordna upp ett litet community. Nyfiket, exakt. Jag vet inte, vem polisar poliserna? Det är ju det här som är den eviga frågan. Nej, men alltså jag pratar om reglerna som finns pinnade i teknikerchatten. Jag följer det där klockrent. Det är väl ganska specifikt. 10 sekunder slow chat. Alltså jag är inte den som är... Jag håller inte någon slags huvudmoderering på er kanal. Nej, exakt. Men skitsamma. Det är ju den här grejen. Alltså, vi har ju massa mods som kanske inte är egentliga mods, om du förstår vad jag menar. Som inte... Strangelurk var väl den modden vi hade som hade någorlunda koll på chatten alltid. Så det är ju, vi gjorde ett beslut att alla som ska kunna vara med också ska kunna banna. Så här, det är lite flummigt, men det är inget problem att det är lite flummigt. Det är inget större problem att det är det. Det är bara en sån grej att liksom ha i bakhuvudet. Förhoppningsvis när vi växer så kommer vi kanske se till så att vi har de som... Så att du kan vara mod, men tanken är inte egentligen att du ska använda moddandet liksom på kanalen, utan vänta på de som är liksom duktiga. Alltså att de som är aktiva mods är de som är mer mods liksom. Men alltså det var inte meningen var inte att ta upp det här igen. Vi har precis pratat om det. Utan det är okej. Det är okej. Vi vet hur det är. Det är bra. Det blir bara en lång historia. Jag menar, så här är det lite grann. Så länge Otto är mod i kanalen så kommer inte det här. Tack, Otto är alltid där. Strangelurk var ju alltid där, inte längre tyvärr. Och så de gångerna jag trillar in, då är det liksom så här, det finns folk som har koll. Jag behöver inte liksom ta den aktiva modereringen. Nej. Och det som är härligt är ju att ibland så är de kanske liksom sena på bollen. Ja, men då är det någon som kommer in och är rasistisk. Och då kittlar det i mina fingrar. Och istället för att sätta 1 sekund på människan, för människan kanske har liksom återkommande sagt saker, då skickar jag iväg människan på 900 000 sekunder. För det är kul. Ja. Så tar jag kanske och ändrar den efter typ 5 minuter. Och tar bort den. Men det är en annan 5. Vi har inte varit så väldigt tydliga med att vi ska följa reglerna från startet. Det är som där. Det är helt okej. Poängen, jag vill inte gå in i det här. Det blir... Jag tror vi förstår allihopa. Att det kan finnas ett eventuellt problem med det. Och det är inte ett problem som är individuellt. Det är ett problem med att vi inte har satt reglerna ordentligt. Och att vi kanske i framtiden måste göra det. Jag menar, det tror jag är samma... Du förstår vad jag menar? Det är ju samma för alla kanaler. Vår kanal är mycket mindre än er.
i tittarantal och vi streamar ju liksom mycket mer sällan. Vi har löst det jättebra genom att ha en tydlig regel. Och det är liksom så här, kränker du någon på basis av liksom den diskrimineringsgrunderna, då åker du. Punkt. Det är skitenkelt att förhålla sig till. Ja, alltså jag tror inte själva reglerna är så saker som man inte kan säga ute till en människa i ansiktet. Och som du förmodligen skulle kunna bli dömd för. Det får du inte säga i vår Twitch-kanal. Och det är skitenkelt. Vi har liksom ett par mods. De behöver knappt göra någonting. För att det är liksom... Det är svinenkelt. Ofta så märker jag av skitet först av alla. Och så, eller Håkan. Och så åker personen på band. Det är rätt lätt att inte... Ja, nej, men jag tror också att PTV är lite mer komplicerad för att vi har velat vara mer en slasktratt för att sitta och snacka med chatten. Liksom som vi vet att någon kommer... Medan de kan åka mycket tidigare typ på din kanal. Du vet, jag förutsätter liksom... Det räcker med att säga SD 2022 och sen är du bortkastad liksom. I vår kanal, ja. Ja. För att man vet att vad någon kommer säga, så gör inte vi det på samma sätt här, utan vi har ju haft en högre tolereringsgrad för att de ska få säga sin grej och sen säger vi någonting och så blir det en sån här grej. Kringlan, jag tror det är skillnad. Om någon glider in i vår chatt, det första den säger är hashtag SD2022. Det är det absolut första den säger. Varför tror du den kommer till vår kanal och säger det? Varför den inte är inne i er kanal och säger det? Ja, vi har ju fått det massa gånger. Det kanske säger inne hos er också. Men varför tror du den kommer till oss och säger det? Ja, men alltså jag menar, exakt. Du är ju där, så att det blir ju en helt annan grej. Du drar ju till er de där på ett annat sätt. Wow. Exakt. Och då liksom så här, i förebyggande syfte, då tar man ju bort människa. För man vet liksom, vad kommer härnäst? Mm. Nej, men vi har ju varit mycket laxare med det där, och det tror jag, nu har vi inte så många som kommer till oss längre, utan men det kanske händer igen att vi blir upgradade. Vi har väl mer varit, okej, vi ska ge folk en tid och liksom, ofta när de kommer med någonting så har de fått stanna längre och sitta och snacka och försöka förklara sin position. Det brukar bara bli samma grej och sen försvinner de, antingen lämnar de eller så blir de tröttnat för att Strange Lurk är så bra. Ja, lite så. Jag tror också telefonnummer. Det går inte att skapa nya konton längre, vilket är en bonus. Ja, ni har också ställt in att man ska verifiera sig på telefon. Ja, exakt. Alltså det var jätteskönt. Så vi har ju inte dem. Det blir inte samma grej om och igen. Men jag menar, det är väl bara en tidsfråga innan det händer igen. Alltså om vi blir uppmärksammade i Samnytt igen så kommer det en ny bunch totala idioter liksom. Eller om det blir uppmärksammade i Piratpartiet, då kan det också komma. Exakt. Fan, vad händer då? Alltså, piratpartist. Renés vänner. Renés vänner. Det låter som reformisterna i Socialdemokraterna fast i Piratpartiet. Renés vänner. Exakt. René-partiet borde grundas. Kan vi inte få honom att grunda sitt eget parti? Renés frihetskämpar. Alltså, om vi fick ett par simpar och bottar och gå ihop och bara, du vet, liksom stötta René, du vet. Säga, nej men vi tror på det. Du har helt många bra åsikter. Jag tycker du borde bilda ett eget parti. Det hade varit fint. Har ni hittat någon betydelse för PTV? Pensionärs-TV kanske? Ja. PTV, Party-TV live. Party-TV. Jag tycker att det är helt okej att P1 kan stå för vad som helst. Ja, för mig står ju PTV för penis till vänster fortfarande. Mm. Så det är TVn för alla som har viloläge i vänster. Ja, det är inget dåligt. Det är ganska många, tror jag. Exakt, äntligen representation.
Något jävla ställe ska väl vi som ligger åt vänster kunna hänga. Det är naturligt. Jag tror att det är något så här sjukt att det är 70-80% som har vänsterlutning. Normal vänsterlutning på penisen. Jag undrar om det är för att det har påverkats av högerhandens arbete. Förstår du vad jag menar? Jag måste läsa vetenskaplig litteratur om det. Mhm. Det låter annars som en sån här, du vet, det låter lite som fördomen alla roast beef. Fast för män annars. Så du menar att vänsterhäntas kukar ska luta höger? Ja. Ja, min gör inte det. Okej. Vi borde bedriva en vetenskaplig undersökning om det här på PTV. Ja, lätt. Annars vi borde starta en egen Reddit, så här Bad Men's Anatomy. Där vi hittar på såna här grejer. Dålig anatomi. Men rak? Nej men vänta nu här, strange leg. Menar du att den bara ligger mellan pungkulorna om den vilar? Den bara ligger som en slags, vad vet jag, en liten turtle. Alltså rak, inte rak. Alltså förstå att i slaktillstånd så har den en lutning åt ett av hållen. Alltså, apropå moderering, Kringland, så kommer ju kanske den som ni bör nominera till mod efter Strange Lurk in här. Liminal! Liminal är fan den bästa modden. Liminal är mod hos oss. Ja. Han behöver inte göra så mycket, men när han väl gör det så händer grejer. Men 99 gånger av 100 gör han ingenting. För det behövs inte. Det är bra. 90, okej. Ja, så han bannar 1 av 100 personer bara. Vår regel, var 100 meddelandet blir man bannad för. Kan vi inte ha en sån regel istället? Vi har så här random. Niklas är också rätt bra. Broder D2. Men han är ju mod för, vad fan heter hon? Vi snackade om det senast. Vem är du mod för, Niklas? Känd amerikansk streamer. Okej, där Miko, Code Miko. Jaha, ja det är nice ju. Code Miko är skitgrym. Hon är ju skitstor. Niklas är ju moddar, så han vet ju uppenbarligen hur man moddar. Ja. Går inte att modda när det finns principfasta regler, när det inte finns. Nej, jag håller med om det. Alltså innan vi tar in moddar och fräschar upp det där så måste vi fixa reglerna. Och det blir lite så att då måste vi kanske också sluta skoja om moddandet i kanalen. Nej, fan. Men det är bara grejen av respekten mot de som modererar och lägger ner tid på det. För oss blir det så eftersom vi har lite mer komplicerade regler också. Alltså i det att vi... Det bästa är för ni vill ju liksom, ni uppmuntrar till öppet samtal, ni vill ju ha rasister där. Det bästa är ju då, steppar någon rasist över gränsen i ert tycke. Skickar man människan på liksom en lång timeout. Ja, men alltså det är lite mer, du vet, några av de här... Då kan vi komma tillbaka på nästa veckas käbbel och då kanske den har skärpt sig. Ja, alltså jag vet inte. I det här, jag håller med Strange Lurk i det här, kort och gott. Jag vill inte hamna i ett läge där det blir dumt eller obekvämt för folk att modda bara för att vi centralt, alltså typ jag och Otto i stort sett missköter det. Utan jag vill att det ska bli jag vill att det ska vara, det är för min egen skull också, jag vill att det ska vara väldigt konsekvent moddandet på kanalen till slut. Och det blir viktigt. Ja, det är enklare om man till exempel bara bannar alla som visar SD-tendenser. Eller är väldigt liksom snabb på det. Och så är det en sak. Eftersom vi faktiskt fortfarande är av den grejen av att vi ska kunna ha diskussioner eller debatter eller du vet kunna ha med folk som faktiskt har de åsikterna och låta dem faktiskt av och till och liksom ta ner dem eller bryta ner dem eller sitta och snacka med dem. Jag menar, som du och jag också har gjort av och till. Så blir det ännu viktigare med ganska principfasta det går och
så här, konsekvent moddande och att vi som typ streamar håller oss utanför den grejen liksom. Vi som sitter i streamen ska inte behöva tänka på det sättet, eller bör inte tänka på det. Vänta. Jag tycker du ändå snackar om någonting intressant. Konsekvensgrejen ska väl inte liksom handla om nu tolkar jag det som du försöker säga att det handlar om längden på penis, inte bara till vilken håll den lutar. Nej, men följden för att man bryter mot de uppsatta reglerna. Det är vad jag tolkar det som du försöker säga som handlar om konsekvensgrej. Jag tror det är snarare viktigare att vara konsekvent av när går man över gränsen. Det är det viktigaste. Det absolut viktigaste är när går man över gränsen. Konsekvensgrejen, typ såhär, ja, någon åkte på permaban, någon åkte på liksom en varning på liksom 5 minuter och så kommer den tillbaka och så kanske den åker på perma, någon åker på 900 000 sekunder. Absolut, jag köper det, men det viktigaste är ju att sätta vad det över gränsen. Och de människorna jag har skickat på er, de människorna jag har skickat hos er är ju folk som säger rakt ut rasistiska saker. Ja, alltså ja, visst, absolut. Discodax säger, har ni benådat Kenta eller är han bara hos ID nu? Jag tror bara han har lämnat oss och är hos ID nu. Håller på att bli en good boy. Vår slasktratt fungerar. De går djupare och djupare i hålet. Vad har Kenta för konto nu? Kenta, han är väl fortfarande Kenta. Men vad heter han? Va? Kenta Klåfinger. Ja, Kenta Klåfinger. Ja, han är väl hos oss. Jag tänkte, vad fan heter... Vad heter det andra rasisttrollet ni hade? Nattväktarstat var en och massa olika versioner av Jonte. Ja, Jonte. Vad har Jonte för konto nu? Vi misstänker att han har en som heter Svanenbananen eller någonting. Svanen av någonting. Ganska lik Jonte, precis. Men det är också det som är så svårt. Det kan mycket väl ha varit någon annan. Det kontot var jättegammalt, som 2015 eller någonting. Så jag tror att det kan antingen så har Jonte hittat ett ursprungskonto eller så är det... Men det var diskussionen vi hade med honom var den... Jag kan läsa upp den, den är ganska kul. Han fick ett... Strange, nu kommer jag doxa den delen av vår konversation. Är det okej? Just saying. Men den copypastan var fantastisk. Här. Kvinnor ska jobba och jag ska vara hemma. Det är bara att stoppa snoppen i snippan 3-4 gånger snabbt, såklart slut. Så här håller han på. Sharia-lagar is on the way. Nu ans 2022. Men det som var det sista. Vi pratade sex och samlevnad. Ett häptet för alla newbies i chatten. När en kvinna säger vad hon vill ha, till exempel en mjuk, försynt och snäll och omtänksam man, så är det raka motsatsen de menar. Nice guys finish last. Och det gäller i alla lägen. Och... Lyssna på det här. Nej, jag är utbildad i verkligheten. Alltså, för jag skriver så här. Förstår du vad jag menar? Jesus. Svanen av kranen fick ju en ban av Nacknut för 3 dagar sedan. Ja. Nattväktarstat bannades utav Otto för 3 dagar sedan och typ 5 minuter senare så tog Otto bort bannen. Ja. Ja, och Otto var pillade på en del grejer där den dagen också som det var. Men det är okej. Jag får gå igenom moderator-åtgärdslistan. Jag ska se när jag senast bannar någon. Gör det. Det finns en verklighet utanför den här chatten. Och där ligger jag medan ni pratar. Oj, Lena Jesus har fått en timeout av Otto. Vad har Lena Jesus sagt?
Ja, kolla vad Lenin Jesus sa. Alltså det är det här. Otto känner jag ibland lite väl aktiv med sitt moddande. Fast han är liksom... Jag tror Lenin Jesus sa någonting som var ironiskt i förhållande till de tidigare grejerna. Man åkte på en band för att det såg ut... 3 februari klockan 21:36. Det här var bättre än något Otto någonsin har gjort. Alltså pojkar, ni kanske inte ska kommentera andras utseende. Och då fick han en timeout 10 sekunder. Jag vet inte vilken regel det bryter. Nej, inte heller. Men jag vet. Det är också svårt att säga, men om du tittar på dina egna så kan du nog säga att det inte alltid är helt självklart att du måste förstå sammanhanget i diskussionen för ibland för att veta. Jo. Jag ska försöka se vem jag senast. Okej. Jag gav Krokodilirium en timeout på 1 sekund och så gav Krokodilirium mig en timeout på 1 sekund. Ja. Nej, det går inte. Jag vet inte vad det var. Jag kanske bara gav Krokodilirium en timeout på 1 sekund. Ja. På skämt då. Ja. Ja, men Liminal har ändå respekt för att Odo moddar lite som man vill om det ändå är på hans program liksom. Men jag kan hålla med om det, fast i sådana fall ska ju bara jag och Otto, då förstår jag ju Strangelurk och liksom att det blir svårt för någon annan att modda på kanalen. Om det bara är så här, gör som Otto vill, fast man vet inte hur någon vill. Liksom. Eller... Här är någon på trans-streamen. Så är det någon som skriver: vilka viktiga åsikter ni lyfter. Ops, inte alls självupptaget. Och så säger personen: jätteintressant, utveckla mer hen. Det här är ju någon som är transfob. Och det är liksom, då går Myra in och gav en timeout på 600 sekunder. Och samma sekund så gav jag då en timeout på 1 miljon sekunder. Det är en transfob, det är ändå ingenting man vill ha kvar. Men ta det här då. Den här personen... Alltså... Är det inte korrekt att benämna någon som hen? Vi bannar ju folk för att de säger han. Om det skulle vara oklart. Om personen inte har sagt vad de är. Eller förstår du vad jag menar? Om det skulle vara oklart. Det blir till slut så här svårt. Det blir till slut svårt att veta. Alltså, säg att det är en 14-åring som kommer in. Alltså vi har haft 12-åringar. Det är så, någon som inte liksom, det är väldigt insulärt till slut. Om man gör det. Det var säkert korrekt det där för att... Nej, men jag kollade historiken på människan. Människan har ju sagt transfobiska grejer innan. Vi kan ta som exempel. Alltså jag tror att det var korrekt i sammanhanget. Personen har snackat om vitmaktsmusik innan. Människan var inne den 9 februari. Det säger en sak. Okej, byter kanal. En månad innan så var den inne. Så säger den: jag lyssnar på er ibland i bakgrunden och blir ofta irriterad på självgodheten över er så kallade inom citationstecken kunskap. Det här är en människa som håller på det här sättet hela tiden. Den har ju ingen som helst intention av att bidra till en schysst debattmiljö eller vad fan det är ni försöker liksom åstadkomma här med att tillåta dem här. Det här är människor jag skulle på min kanal bannat, men jag förstår att ni håller honom lös och han är lös. Men när personen går in och håller på så på transstreamen så var det ett steg för långt. På samma sätt så på samma den streamen så är det någon som säger: du i mitten är fett kattig, kan jag få din kick? Är det någon jävla social media skit? PTV lever hyresfritt i hens hjärna. Nej, exakt. Nu får vi nästan banna det där, bror. Finns i DM om du är blyg. Samma sekund som jag ger en timeout ger du också en timeout. Du gav en timeout på 3600 sekunder och jag gav en timeout på 1 miljon sekunder. Ja, alltså... Jag gav timeout samtidigt. Det är det här, jag är inte så... Jag tror alla eventuellt förstår
vad som är problemet om det inte är vi själva som ska modda det. Liksom. Det är ju det som är grejen. Och om vi växer så kan det bli ett problem om vi behöver ha mods där det kan vara väldigt svårt att veta om man blir överkliven. Jag kan förstå att man blir upprörd över det. Och jag skulle gärna ha det så att vi har bra satta liksom att det ska vara enkelt och gärna att egentligen att vi som streamar inte ska vara inblandade i det överhuvudtaget. Alltså vi har inte lika bra koll på chatten som modsen har. Alltså de liksom varenda gång som jag har känt att någon inte borde ha blivit bannad ibland så har det varit så okej, men fast det är säkert det är mer eller mindre rätt eller det är rätt liksom. Förhoppningen är ju det är långsiktigt att man inte ska behöva fungera på det. Och det finns ett litet problem när moddandet blir ett skämt. Jag tror att vi alla förstår den grejen. Liksom. Sen säger jag inte att, som jag sa, jag tycker överlag att det har fungerat väldigt väl. Jag ser inte det som ett stort problem än. Däremot kan det bli inte ett problem utan någonting som vi får försöka lösa. Jag är inne på Klåfingers konto nu. Strangelurk gav en timeout till Kenta Klåfinger den 20 maj förra året. Och anledningen till det, han har skrivit en modkommentar. Kallade Joakim Lundell för Jockiboi. Alltså jag tror också problemet är att så länge vi kommer tycka att sånt här är lite för roligt ett tag till. Det är ju fett roligt. Och då sitter jag typ och garvar åt sånt här och sen sitter vi alla och typ garvar åt det och sen är det så det blir svårt. Men och det är okej. Alltså det är okej. Det får vara så nu och sen så får vi diskutera hur löser vi om vi ska ta in folk och är det så att någon vill hjälpa till med moddandet som ofta sitter i vår chatt och känner att de har ganska bra koll. Ni får gärna hjälpa till. Däremot så är det så att det är inte helt enkelt att modda den här kanalen därför att det är lite så det kommer fortsätta att vara lite så här fram tills att vi kommer upp i ett läge då vi verkligen sätter reglerna och vi alla tycker okej, det är fine att vi inte moddar längre, framförallt de som typ jag ska inte modda eller Otto ska inte modda. Egentligen, jag menar, du ska inte heller modda egentligen. Jag menar, du är inte här så ofta att det är bra liksom, utan att vi har liksom byggt ett ordentligt mod-team med tydliga regler och då men fram tills den dagen är det väl lite på så. Alltså, ja. Det är ju, jag tror att du vet, det är det naturliga. Du liksom blir ju så. Det är olika lägen liksom. Vill se Kringlan skrika mods! Mods! Liksom, vi är ju egentligen inte en tillräckligt stor kanal. Alltså vi var ju verkligen, när vi blev begradade var det verkligen viktigt och vi fick mycket hjälp och det är jäkligt bra liksom. Men just nu till exempel är det bara downtime. Vi har inte jättemånga troll som är inne liksom. Egentligen, du vet, de få som finns kan vi egentligen ta hand om nu utan att behöva mycket hjälp. Liksom. Är det Jonte? Ja, det är Jonte. Ja. På det kontot så gav jag en ban i oktober månad. Och då skriver kontot. Jag misstänker att ni inte pratade om hiv. Men personen säger, jag är inte alls påläst om hiv, men jag tror det skapades av Mark Levengood. Så gav jag ban.
Men vi har ju lite olika modkulturer också. Sen tror jag inte att du missförstår mig rätt. Det är inte någon dålig grej. Det är bra. Det är vad det är och det har funkat faktiskt väldigt bra. Samtidigt. Jag menar med sina skavanker. Och som sagt tror jag att det är jättesvårt att göra någonting åt. Alltså vi måste bli en större kanal innan det kommer finnas ett riktigt behov av saker. Och jag menar, det är också så här. Vad Strange Lurks problem? Jag förstår inte. Ja, men jag vill egentligen inte gå in på det, utan jag tycker om inte Strange Lurk vill prata om det, i så fall kan vi prata på, jag vet inte om det är värt att sitta och prata om på streamen överhuvudtaget. Ja. Men jag menar mitt problem, alltså som jag kan se det, är att det blir en underhållningsgrej där till exempel det blir som att liksom, där vi säger, men varför bannade du den där personen? Förstår jag menar? Det blir också ifrågasättande. Ibland blir det liksom Nacknut bannar någon, Otto anbannar, Nacknut bannar någon igen. Förstår du, så här mod wars och eller jag menar som du bannar krokodilen bannar dig. Det är ju kul för oss återigen sådär. De här grejerna som jag pratar om. Jag kan förstå det. Det är samtidigt också en del av underhållningen. Vi får bara se till så att det hålls, så att folk som är nya inte liksom försöker förstå vad det här går ut på. Jag menar, vi har ju folk som är nya som kommer in och bara, är ni egentligen höger eller är ni vänster? Förstår vad jag menar? Det är en del av internskämten som kan gå för långt eller bli svårt för nya att ta till sig. Jag hade bannat den personen. Ja. Om någon kommer in på socialiseringskommittén och säger, är ni höger eller vänster, hade jag bannat människan. Ja. Nej, det var faktiskt under käbbel. Jag kan förstå om man kommer in under käbbel när vi leker mosmannen. Så det var, i sammanhanget var det inte fel. Men du vet vad jag menar. Jag menar det fast lite för modsen. Liksom. Är det vilda västern här? Vad ska man förhålla sig till? Vågar jag säga hej? Liksom. Mm. Det är som sagt lite som jag pratade om. Lite som det var i simpannan ett tag. Man är ny där. Bara fast. Du vet liksom, wow. Du måste vara ganska deep in the irony för att finna det här underhållande. Det är inte kul för någon som är ny. Det är inte roligt. Det är bara, du fattar inte vad de snackar om. Och de har jättekul åt något så här obskyrt nästan våldsam grej. Bara what? Det här är ju liksom bara politiskt inkorrekt. Liksom. Det är som att, förstår du? Ja. För någon från utsidan. Och vi ska ju vara den lite bredare tratten som vi har pratat om. Som kanske kan leda folk in på början i sin resa. Så därför får vi en liten annan roll i att bevara den där typen av människor som kanske är lite nya eller kanske är lite osäkra eller lite shitlibbiga eller inte vet vilka pronomen man nödvändigtvis måste använda i rätt fall för att inte få en ban. Sådana saker. Vi utgår kanske i PTV från att vi känner inte den här personen. Så om någon börjar med någonting som en vanlig människa skulle kunna sagt, typ en fråga. I 90% av fallen så visar det sig mycket riktigt att de faktiskt är det. Men vi kanske inte på samma sätt ska förutsätta det som ni kan göra eller som ni gör eller som det kan göra på andra kanaler. Alltså det är få människor i er kanal som inte blivit timeoutade eller bannade. Ja, det tror jag nog. Liksom Befredel. Sunshine Jonas är en utav få, nu när jag bara scrollar upp vilka som har kommenterat ikväll. Sunshine Jonas är en av få som inte blivit det. Vad blev Befredel bannad för? Säkert Otto. Befredel har blivit timeoutad 3 gånger. En gång så är det Arvid. Och 2 gånger så är det ni. Liminal har aldrig blivit bannad. Ska att man aldrig har blivit bannad i vår chatt ska vara en requirement för att bli mod. Liminal har blivit timeoutad 4 gånger. Många troll-timeouter, exakt. Det är många troll-timeouter. Men jag tror Liminal har blivit timeoutad. Han blev timeoutad
samma dag 4 gånger. Jag tror det var när ni hade tuppjuck med automod-verktyg. Det var maj förra året. Så det kan nog stämma. Right. Just det, den är bannade för allting. Ja. Streamlabs timeoutade 3 gånger. Så ni själva timeoutade han 1 gång. PTVB, eller? Ja, PTVB. Ja, det är mod. Eller auto. Exakt. Ja. Strange Lurker 2 gånger. 1 gång PTV. Och 1 gång är det jag. Var det PTVB? Nej, PTV live. Jaha, okej, intressant. Ja, då är det ju bara skämt. Timeout. Och 1 gång var det jag som gav 900 000 sekunder och så tog jag bort den minuten efter. Ja, du gjorde ju det precis idag. Vi har ju alla minnen av det här. Vad fan snackar du om? Ja, jag gjorde det idag. Jesus Christ. Fuck. Mitt minne, mannen. Mitt minne. Pansarpung har inte heller blivit timeoutad. Discoduck har blivit timeoutad. Broder har i och för sig inte heller blivit timeoutad. Nino då? Fredag har blivit timeoutad 3 gånger. Men det är säkert värt det. Alltså, Strange Lake bebannade skickade ett klipp när en åt spaghetti från barns hår. Det är också korrekt timeout. Lena Jesus har blivit timeoutad av Otto. Ja, som sagt, vi gick igenom den. Kolla Nino the Gnome. Nino the Gnome. Har inte blivit timeoutad. Nej. Och också äldsta subscribern och allting. Fan, riktig jävla OG. Jag har följt det sedan maj 2019. Exakt. Maj 2019. Subscribad hur länge som helst och har grym koll. Jag vet inte, vi gled över in och prata lite moderering. Nu sitter vi och kollar på vilka som har blivit bannade från kanalen eller har blivit timeoutade från kanalen. Det är ingen beslutsdel av det hela, men vi gled in i det samtalet. Alltså jag kan säga, jag börjar bli ganska trött också. Jag vill inte sitta uppe hela natten ikväll. Jag bara förvarnar. Okej, men har Kringlan och eller Otto. Kolla Otto. Alltså jag kan inte bli timeoutad eller bannad. Så att för mig är det inte... Okej, nej men vi måste titta på Ulf. Vad gör jag? Okej, det här måste vi göra. Vi tittar på Ulf. Jag måste hoppa ur för jag har saker att sköta. Hashtag arbetssökande. Har du fått sparken? Har du blivit bannad från ditt tidigare jobb? Jag har inte haft ett tidigare jobb. Du har ju visst. Vänta här nu, är du en sån där jävla vänstermänniska som aldrig jobbar som man hör om hela tiden? Exakt, en sån som har utbildat sig. Vänta, behöver man aldrig jobba om man har utbildat sig? Det här var fan news för mig. Jag måste utbilda mig. Ja, exakt. Förutom sommarjobb. Började inte du jobba nyligen med någonting? Jag? Ja. Nej. Eller du kanske bara snackade om att du gick på någon arbetsintervju eller någonting. Alltså för några månader sedan. Nej, alltså jag skrev externt examensarbete. Det var något administrativt kanske på typ ett sjukhus eller någonting. Jag minns inte. Jag har jobbat som receptionist på vårdcentral. Men det var bara tillfälligt då? Det gjorde jag i förra sommaren. Ja, okej. Men jag har haft den typen av jobb senaste kanske 8 åren, 9 åren. Ja, okej. Som extra jobb och... Men då har du ju jobbat. Jag har inte jobb nu. Jag vill inte du fick sparken. Lyssna, jag vill inte sitta som utbildad samhällsplanerare och jobba som receptionist på vårdcentralen och någon bara
Och doktorn var otrevlig. Jag bara, okej, vad vill du att jag ska göra? Jag är fucking receptionist. Är det mycket skitsnack om doktorerna? De säger ju, det är sån jävla... Sjuksköterska kan man ju skälla ut inne på rummet. Men en doktor har man ju så mycket respekt för. Så den doktorn skäller man inte ut, utan det gör man ju på vägen ut. Och receptionen är ju ofta belägen liksom, i anslutning till utgången. Fan vad jobbigt att de inte kan skälla ut varandra. Ja, eller typ så här, du vet... Söka sjukvård har ju också blivit väldigt mycket typ så här, jag fick inte det här. Man bara, okej, det kanske finns skäl att du inte fick liksom... heroin utskrivet liksom, eller typ fick göra alla jävla prover någonsin för att du sa att du hade ont i huvudet. Really? Man börjar någonstans och så därefter kanske man undersöker vidare om du behöver liksom röntga hjärtat. Alltså förstår du? Really? Det finns så här folk ja, men det har blivit som en ICA-butik. Man tror att man shoppar. Man betalar 200 spänn så får man gå in och plocka på sig exakt vad man vill och gå ut. Nice. Ja, det är fördelen med privatvård. Just nu har vi privatvård men ändå inte liksom. Privatisera mera, eller hur Raiden? Det kör vi. Ja, lätt. Jag vill bara kunna gå till sjukhuset och köpa mig lite opiater. Det som ringer till dig. Det bästa är de jävla nätläkargrejerna. Du visar upp typ ett födelsemärke och så säger det har växt en vecka och bara, oj det låter inte bra. Du kanske behöver uppsöka sjukvård. Man bara, vänta, vem är du som jag pratar med? De kan ju inte göra något. Du kan ju inte operera på distans ju. Så de bara, ja men gå till din vård. Du får 1000 spänn för det jävla samtal i alla fall. Det är nice. Ja. Nej, det kostar lika mycket. Kan jag fråga mig en random sak? Kan ni kolla vilket datum jag fick min första timeout? Ja, det kan vi. Aiden kan det. Jag kan det. 9 oktober. Okej, tack. Det var nog riktigt timeout tror jag. Ja, jag ska försöka hitta vodden. Jag kan hitta det du sa också. Nej, aha, ja. Om länken finns kvar, det kan vara en sån här tillfällig länk. Jag skrev att det var ögoncancer. Minns jag. Och så länkar jag en sak. Det har skrivit så mycket skit. Jag har scrollat i evigheter och jag är bara i februari nu. Det är bra. Alltså, det borde vara levels i hur mycket man har chattat och så blir man automatiskt modd om man har skrivit 3 miljoner meddelanden. Det skulle funka utmärkt. Ja, Strange verkar uppe i 5 miljoner minst. Jag skämtat det, jag har scrollat det evigheter upp. Tryck bara på page up. Vi är fortfarande i februari månad. Vänta, den här månaden? 2022? Förlåt mig. Ja. Du ska ju tillbaka hela vägen ett år. Det här kommer ju ta flera månader. Jag ska skriva mindre, helt enkelt. Förlåt. Du vill komma in och prata med. Ja. Finns ju såklart idioter. Jag ser emotsen som flyger förbi. Det är väldigt mycket lull-emotes. Ja, det var en varning. Man kan följa din utveckling här. I din emote-utveckling. Emotes är väldigt praktiska så folk vet att jag måste skriva ett lull så de inte tror att jag är jättedryg. Så jag känner ju att är det verkligen det bästa emotet att använda för att inte låta dryg? Ja, jag vet inte. Vad sa vi för datum? 19 oktober va? 9 tror jag att du sa. Så, okay. Jag tror jag har hittat vodden. Så... Jag kan titta på det här så länge. GV mot GV. Smaka banan. Den Pony Hands var frälsare. Ja, nästan ingen doft. Då kan vi se. Det är december månad. Så om vi tycker han får i lite luft här. Ja, det här är ju också bra va. Ja, nu känner man en svag bärdoft. Smultron och något sånt här. Ja. Jag tycker även det här är lite för rött för min smak. Men det hindrar, vi ska se. Ja, det är ju alldeles utmärkt. Ljudet är helt fantastiskt. En lång smak och den är konsistent. Det är bär så här. Eller tvärtom. Verkligen. Hösten och jag en gång, vi går ut ibland och hon är bra på vinen. Ja, och det är ju sällan något
kvalitetskriterium när det kommer till vin. Ja, det är så. Smakar banan? Ja, inte direkt. Gör inte det? Nej, verkligen inte. Känner du inte att det smakar banan? Ja. Nej, första gången jag dricker något som smakar banan. Ja, känner du inte att det smakar banan? Kanske. Nej, jag vet inte. Jag är så lite och skumman. Men de säljer inte lax på systemet. Nu har jag lite svårt att stå sådär. Så och håller du för ögonen så ser du ju inte. Nej, verkligen inte. Skitbra gjort där. Jag har fortfarande december månad. Vad bra, men då kan vi titta på Ulf Brunnberg. Vänta, 101 bröst. Hej allihopa och välkommen. Har vi tittat på den här? Han yttrar sig många gånger. Ska vi slita på slutet på... Vi kom ju en bit in. Ska vi försöka ta vid där vi slutar eller ska vi bara lyssna på det här? I slutet här är ju groteskt. Det här är alltså Ulf Brunnberg. Feminister hotade med kaststjärnor. Stor intervju av kanalen Nu fan räcker det. Typ hans perfekta kanal att vara med i. Känns det som. Bara. Alltså, Per Ström är så jävla vidrig alltså. Vi får titta på brösten sen. Lägg märke till hur han bara liksom ska försöka trigga Brunnberg. Eller han ska bara prata om negativa saker. Sen gjorde de så här. Och sen kom det några feminister och det ska, ja. Men det är sjukt i den här intervjun att Brunnberg verkar ju vara den som är... För han försöker hela tiden, men de är du vet, det är någon konspiration. Han verkar vara så här, men Ulf Brunnberg bara, men de är bara dumma i huvudet. De fattar inte marknadsekonomi, det är bara matte. Han är mer sådär liksom. Ja, jag vet inte. Deras argument är om det är en stor konspiration gjord av parenteser mer än... Första de skulle ha gått inför det vore att lära sig svenska. Kan vi börja närma oss vid november? Tokiga situation och att de gör vad som helst för att få det bättre än någon annanstans. Men det beror ju på att de klarar inte av sina egna tillkortakommanden i sina hemländer. Och det är ju inget som säger att de ska hjälpa till marginalskatterna. Det är ju konsekvenser om vi driver på den här frågan. Leda till underbyggt vissa okunniga människor om detta. Och det är inte på... Jag måste få frågan. Jag tycker också att hon hittar det därför att jag köper inte vad som helst. Och det har ju då med yrkesutövningen att göra. För jag anser mig kunna hantverket idag. Men det är också så att jag har åsikter om vad man har i verktygslådan och inte när man arbetar med det jag arbetar på scen eller på film eller på tv eller vad du vill. Jag kan tillräckligt mycket om det för att kunna tillrättavisa vissa okunniga människor om detta. Och det är inte populärt. Dessutom har jag ju då... Nej. Alltså, om du inte är någons... Det är inte populärt att tillrättavisa någon. Nej, det är ju revolutionärt. Gör inte det i onödan. Vad fan? Jag kan tänka mig att Ulf Brunnberg går omkring och bara, du, varför använder du inte 9 mm kameran? Liksom bara, men jag använder inte band längre. Det är också det här problemet med äldre personer som går omkring och ska försöka rätta folk, för de har ingen aning. Problemet är att din kunskap funkar inte här, liksom. Jag menar. Av hävd från kultursidans sida sett en inställning till samhället som inte går hand i hand med deras egna åsikter. Och då pratar jag om en gigantisk vänstervridning som har varit denna sedan 60-talet. Det där är lite märkligt. Det är en sån kompakt vänstervridning i kultursektorn. Du har sagt att journalister är rädda för vad regeringen ska tycka och bromsar vissa nyheter ibland på grund av den rädslan. Det jag säger nu, det är inte belagt vetenskapligt eller... Tack för att du säger. Jag älskar också att journalisterna är vänstervridna. Har ni koll på alltså, vi har en tidning som att du skulle kunna beskriva. Vi har inga stora tidningar som jag skulle överhuvudtaget benämna som vänster.
Du får vara långt ute på högerkanten för att ha den uppfattningen. Du måste förstå det. Har du uppfattningen att alla tidningar är vänster, vad du kritiserar då är marknadsliberal, i viss fall identitetspolitik, om vi pratar typ Aftonbladet liksom. De är väl vänster på samma sätt som Hollywood. Woke Hollywood är vänster. Ja, alltså du har ju bara ingen politisk... Ja, exakt. Du har ingen politisk förståelse, det är ungefär vad du säger. Du har ingen aning om vad vänster innebär. Nej, precis. Det är kul att han säger en massa grejer och själv inser att han inte är baserad på något. Det är bra att han prefacear med att jag har ingen aning. Det här är ju fan Joe Rogan extreme. På något vis underbyggt med fakta. Definitiva bevis. Men jag tycker mig läsa... Scrollade så mycket till någon jävla död streamable länk. Fan, rip alltså. Fuck också. Fuck streamable. I alla fall... PP höger eller vänster och så säger du ja. Men det är det Otto brukar säga. Mm. Alltså, du kan inte kolla på någonting jag skriver och liksom förvänta dig att det är typ en åsikt jag har. Det är helt baserat, eller beror helt på vad som skrivs i chatten. Eller sägs på streamen. Nackdelspoäng. Alla är så känsliga nu för tiden. Fortsätter att säga saker helt baserade på känslor. Se igenom tendensen att... Men Ulf Brunnberg ser igenom tendenserna nu kör vi. Pressstöd, stöd med bidrag, det kan man hota med att dra ner om man drar upp en fråga så att det kan leda till inbördeskris. Och där tror jag... Det här är en vanlig föreställning, men det är ju bara att titta på vilka som får pressstöd idag så vet du att den är falsk. Det här håller de alltid på och försöka hota, men SD har ju varit ute och hotat, alltså de har fått bokstavliga hot från folk som jobbar i presstödsnämnden. Från att de ska liksom ge samnytt. Alla de här tidningarna får ju pressstöd. Så jag vet inte riktigt, och vilket är helt sjukt. Jag tycker inte de ska få det. Det är tvärtom. Ja, att redaktionerna på de större tidningarna, medierna, får signaler om att ligg lite lågt med det där. Därför att det kan bli oanade konsekvenser om vi driver på den här frågan. Vilken fråga? Det är bland annat det här med skattepolitiken. Det är skattepolitiken. Det här är ju intressant. Jag trodde att det var invandringen. Skattepolitiken är väl nästan alla jävla tidningar i Sverige håller ju på att tjafsa om hur viktigt det är. De driver ju nyliberal skatteagenda. Vad fan snackar de om? Expressen gnäller ju för fan på skatterna hela tiden. Jag menar det. Grej. Liksom, what? Vilka tidningar pratar om? Typ Arbetaren, eller? Nej, men hallå, man får inte prata om skatter. Man blir censurerad. Exakt. Kan det vara så att Brunnberg är Sveriges mest censurerade person? Jag tror det. Ja, uppenbarligen. Kolla vad censurerad han är. Han sitter där och är helt green screen censurerad. Bakgrunden är helt censurerad. Det måste betyda något. Känslig. Ja, mycket känslig. För finns det någon, jag vet inte någon, i min närvaro, i mitt umgänge som inte tycker att skatterna är sanslösa i Sverige. Och då pratar jag inte bara om marginalskatt. På Lidingö. Ja, precis. Vad är det här för jävla liksom, logik? Ja, alla som jag känner tycker att skatterna är för höga. Alltså någonstans... Ingen pratar om det. Man bara, ja, du kanske bor i en ekokammare, har du tänkt på det? Exakt. Alltså om precis alla i din närvaro som du bor med och lever med tycker skatten är för höga, då bor du i... Och jag kan säga så här, är det någonting som man konstant hör på SvD, på DN, på Aftonbladet till och med, och på jag menar, alla de medierna är att skatterna är för höga. Och det är hela tiden så här, vi måste fixa skatt. Allting är bara att ni liberal. Liksom, jag har inte jättemånga argument för att man ska höja skatten. Alltså jag tycker jag hör minst lika mycket, om inte mer, på att skatten är för hög och skatten är för hög och skatten och skatteställd. Jag tänker att det kanske är som hans elräkningar, att han betalar, det är någon som håller på att skamma honom, så han betalar mycket mer egentligen. Jag tror det är så också. Alltså folk runt omkring honom, alla människor runt omkring honom håller på att blåsa honom.
Och det är därför han tror att saker är så jävla dyrt. När han betalar 22 000 i elräkningen så är det ju liksom, man bara okej, fast du är blåst. Han har knappt haft några lampor igång och exakt, inte han har varit inte ens varit där. Man bara, någon annan har ju varit där då. Alltså det är ju någon som kör en kryptofarm i din basement. Det är helt allvarligt, dina barnbarn liksom, och whatever. Kolla det hade jag gjort om han var min morfar. Då hade jag kört kryptofarmen hos honom. Jag hade definitivt. Och sen hade jag skyllt på Miljöpartiet. Exakt. Alltså det var så jävla enkel. Alltså jag hade, med en sån här, med någon som hade såna åsikter i familjen när jag var yngre, fy fan vad jag hade uppskattat att blåsa skiten i den här personen. Och ha kul åt det. Skatt när jag pratar om punktskatter, det är skatt på allt. Det är skatt på skatt också. Skatt på skatt. Det är skatt. Nu ska vi se då. Där du pratar. Det här är alltså de marknadsekonomiexperterna som ska lista. Nu ska han lista skatterna han känner till här då. Ska vi lyssna på Big Brain om skatt? Bland annat det här med skattepolitiken som jag tror är känslig. Ja, mycket känslig. Mycket känslig förstås. Man får inte prata det. Man får inte prata om det här i Sverige. Jag vet inte någon i min närvaro, i mitt umgänge som inte tycker att skatterna är sanslösa i Sverige. Och då pratar jag inte bara om marginalskatterna, jag pratar om punktskatter. Det är skatt på allt. Det är skatt på skatt också. Skatt på skatt. Det är skatt på skatt och skatt på allt och skatt. Jag pratar om skatten och punktskatten och marginal och skatten på skatten. Det är kriminellt. Ja. Och det är kriminellt. Yes, det är kriminellt förstås. Det är kriminellt för staten att ta ut skatt på pengarna de trycker. Vet han att det är kriminellt att inte betala skatt? Han har fått det här en bakfot. Jag tror också det. Tyvärr är det kriminellt att inte betala. Jag är så trött på den här idiotin. Det är så jävla cancer i hjärnan på det här. Du förstår inte ordet vad skatt betyder. Inte vad ordet kriminellt betyder. Inte hur en nationalstat fungerar. Vad tycker du om svensk migrationspolitik? Nu kommer det. Jag höll på att säga att det är väl någonting som vi svenskar också råkar ut för snart. Kommer att sätta oss i båtar och fly härifrån också. Det är stackars människor som inte har utbildning, inte kan läsa, inte kan skriva, har ingen framtid i sina egna hemländer, och jag kan förstå deras prekära, tokiga situation och att de gör vad som helst för att få det bättre än någon annanstans. Men det beror ju på att de klarar inte av sina egna tillkortakommanden i sina... Wow, det här är invandrare kommer till Sverige för att de väljer det på något sätt. Så här, känner Brunnberg till någonting som kallas för krig? Jag bara undrar. Ja, men också... Nej, men vadå? De hade ju hade de kunnat läsa och skriva hade det inte blivit krig, fattar du? Nej, men det är också så här... Om man är påläst så kan man dodga kulor. Ja, jo. Men Matrix. Ja, när han laddar ner all information. Ja, exakt. Som liminal. 1, förutsättningen 1. Invandrare kan inte läsa och skriva och har ingen utbildning. Okej. Wow. 2. De flyr eller lämnar sina egna länder för att de inte har någon möjlighet att vara där. Och på något sätt så kommer de till Sverige. Fast de inte kan läsa och skriva och inte har någon utbildning och inga pengar. Jag kan bara säga så här. Det här är så absurt. Du får vara så... Du kan säga att asylsökande som kommer hit för att det är krig i andra länder ofta flyr från de hemskheterna. De som kommer hit, även asylsökanden, har ofta betalat gigantiska pengar för att komma hit. Många av dem har jättebra utbildning. Problemet är det att det kommer vara väldigt, väldigt, väldigt svårt för dem att få jobb i Sverige. Det spelar ingen roll vilken utbildning du har. Utbildning här är inte relevant. Det är också så att det kommer komma människor, fast i mindre utsträckning, som har väldigt dålig connection med överhuvudtaget idén om det kapitalistiska samhället. Så de har inte levt i den typen av samhälle, utan man lever mer i liksom lokala egalitära samhällen där liksom man växer, vi odlar med varandra, vi har inte den synen på samhället att man ska slita ihjäl sig själv och tjäna pengar och bo på Lidingö och sen gnälla resten av sitt liv. Fast man är en av de mest privilegierade jävla skithålen på planeten. Liksom många är inte med i det racet. Men det är en väldigt, väldigt, väldigt minoritet av de som kommer hit. Den majoriteten som kommer hit är ju svenskar för övrigt.
av invandrarna. Men ni är ju utbildade, naturligtvis. Vad fan är det här? Alltså, det här är nivån av så här, av allt. Så här, bara för att bryta ner hur korkad det här är. Varenda liten grej i hela den här meningen är fel. Han kom ju halvvägs liksom. Han bara, det är folk som har det dåligt i sina hemländer och så kommer de hit. Men sen tar liksom exakt. Varför har de det dåligt i sina hemländer, tror du? Och hur för kommer att de är så jävla dåliga och inte kan läsa. De kan inte läsa. Det är därför de är på fatt. Om de bara hade lärt sig läsa så hade de inte behövt fly. Okej. Och det är ju inget som säger att de ska hjälpa till för att de kommer hit. De blir inte mer kreativa för den sakens skull. För oftast är det ju faktiskt vuxna människor som söker sig till Skandinavien och Sverige. Och många av dem vill ju faktiskt inte akklimatisera sig i Sverige. Utan de vill behålla sin kultur och leva som om de levde därifrån de kom. Och det är inte svårt att kommentera det. Det går inte, utan man måste anpassa sig. Man måste lära sig. Vi har ju det här mimet som är skitbra. Man ska anpassa sig. Det är bara det att man får inte anpassa sig. För när de vita barnen helt plötsligt ska gå i skola, då vill inte några svenska föräldrar att de ska göra det. När man vill flytta någonstans så har man bara valen att bo här och här och här och här. När man försöker komma in i det svenska samhället blir man konstant motarbetad av folk som Ulf Brunnberg. Jag vet inte, det är svårt. Vissa människor klarar det, men det är ju svårt. Jag fattar liksom inte ens vad han tror. Han tror så här att om de bara hade gjort bättre ifrån sig och lärt sig läsa i sina hemländer så hade allting varit bättre. Och sen när de kommer hit så vill de inte anpassa sig. Jag fattar liksom inte. Han verkar tro att det är ett frivilligt val av de outbildade som inte kan läsa och skriva och komma till Sverige och bo här för att de har gjort den resan helt frivilligt, helt utan utbildning har de förstått att det är Sverige de ska till. Och sen när de väl är här så vill de inte, vad nu än det han menar med anpassa sig här. Jag vet inte riktigt, vad menar du? Att de ska... Vad menar man? Vad menar du med anpassa dig? Vad tycker du är jobbigt? Att de äter halalkött? Att vissa tror på... Att vissa är muslimer? Får man inte vara det? Eller vad är det, på vilket sätt är det de ska anpassa sig? Vad betyder det för en SD-are, till exempel? Vad betyder den grejen? Vad är det du vill? Jag menar, språket tycker jag är en ganska självklar grej. Men vad mer? Vad är det du pratar om? De flesta invandrare som är i Sverige kan prata svenska. Tror eller ej? Svenska primärt. Ja, där kom svenska. Jag satt i kommunfullmäktige i Lidingö då. Alltså, de invandrare som kom till Sverige, där hade man hemspråksundervisning. Och den var prioriterad. Det är märkligt. Svenskan, den fanns inte med efter hemspråksundervisningen. Det första de skulle ha gått inför, det vore att lära sig svenska. Men det är ju självklart. För annars kan man inte anpassa det. Det här är ett riktigt problem. Det där är ju bara en ren lögn. Alla måste lära sig svenska i skolan. Ja, fast det finns delar av det här som är ett riktigt problem, faktiskt. Och det är att egentligen så ska man ju få lära sig svenska innan man gör någonting annat. Svenska lär man sig i skolan, men om du inte pratar svenska, hur mycket kommer du, om du är, säg 14, förstå svenska lektionen? Ingenting. Om du ska vara... Utan svenska ska ju finnas... Men det är inte skolan som lär ut det är inte skolan som ger ut svenska. Vi har SFI. Det är en helt annan grej. Alltså, vad han blandar ihop här är att skolan har hemspråk. Det är ju för dig som redan kan svenska flytande. Men det är ett problem att vår svenska undervisning, SFI, är dålig för att vara mild, skulle jag nog kunna säga. Till inte det här samhället i alla fall. Nej. Inte något annat heller, skulle jag tro. Nej. Men han fattar ju inte vad skolan håller på med. Liksom. Det är bara, alltså, det är så här, bara håll i hjärnan. Integration beträffar så är det ett gigantiskt problem. Vår befolkning har ju ökat med 2,5 miljoner människor på jättekort tid. Nej, det är inte så kort tid. Vi har haft en ganska vanlig befolkningsökning som hade varit en befolkningsminskning om vi inte hade haft invandrare här. Och det är en ganska låg befolkningsökning till och med. Och
Är det 2,5 miljoner människor som arbetar och betalar skatt i Sverige? Det är de som betalar allt det här. Så Det är inte så ekonomi fungerar. Vänta, va? Är det 2,5? Är det bara 2? Tror han på riktigt att det bara är 2,5 miljoner som arbetar? Det måste vara många fler som arbetar i Sverige. Det är naturligtvis många fler som arbetar i Sverige. Det är också så att jag vet inte riktigt varför han tar de där numren. Det här bygger på den totalt fel. Alltså, vi har en jättebra artikel som vi får läsa imorgon som handlar om hur invandringen är ett vinst i samhället. Hur man trodde att spendera pengar under flyktingkrisen på att ta emot skulle vara en förlust. Men hur det egentligen visar sig att det växer. Du vet, det är helt, förstår du, det är helt magiskt. När staten spenderar pengar på typ insatser så växer det fram massa jobb och möjligheter för folk. Och du vet, folk blir anställda när man spenderar pengar på att anställa folk. Och de pengarna går runt i ekonomin. Så det har visat sig att man faktiskt kan liksom stimulera ekonomin. Och det verkar inte vara så enkelt att man bara spenderar pengarna och sen är de borta. Det kanske inte är så. Jag kollade, det är 5 miljoner människor som arbetar i Sverige, så jag vet inte var man fick sina 2,5 miljoner ifrån. Nej, och det är väl för övrigt fler som arbetar i Sverige än så dessutom. Därför att inte alla, du har inte koll på alla. Oj, nu klippte du jättemycket. Ja, skitsamma. Nu tittar vi. Det är klart att det... Och regeringen och media ger ju en bild av att nu är invandringen kraftigt nedskuren, men det är den ju inte. Under förra året 2021 så beviljades nästan 100 000 uppehållstillstånd. Så de luras ju. Nej, vi har ju tittat på den här datan flera gånger. 100 000? Det har inte beviljats uppehåll. Så vi har 12 000 asylinvandrare. Alltså ni måste lära er att skilja på det här. För fan, jag får krupp på den här jävla skiten. Det här är så jävla korkat. Men vi har ju till och med suttit och tittat på de siffrorna som de själva snackar om. Ja, det är ner. Det är som det var. Det är nere som det var innan den flyktingkrisen, quote unquote, som vi hade. Nej men vänta, vad sa han? Hur många uppehållstillstånd sa han att vi hade blivit? 100 000 sa han 2021. Du kan faktakolla 2021? Det får jag förutsätta, för 2022 är inte klart. Du kan lyssna en gång till. Men det är det ju inte. Under förra året 2021 så beviljades nästan 100 000 uppehållstillstånd. Så de Notera uppehållstillstånd här. Det är såna här saker som att till exempel uppehållstillstånd är ganska typiskt. Jag har en flickvän från Kina och vi vill flytta till Sverige. Det här gör det omöjligt för människor, till exempel Nacknet eller till vem som helst som var utomlands och försöka flytta hem till Sverige. Därför det är det här man slår ner på. Du kan inte säga att uppehållstillstånden är fel. Det kan vara uppehållstillstånd för det är så många grejer. Men vi har redan tittat på den här datan. Och det är alldeles fel att säga såna här saker. Den här datan är mycket mer granulär om du vill försöka få det att bli de slutsatserna som de har här. Vilket är att koppla upp invandring till våld, till utanförskapsområden, till allting. Det är bara dumt. Det är så jävla barnsligt och korkat. Och det är helt otroligt att människor håller på med det. Att Brunnberg håller på med det är i och för sig inte så konstigt. Men att det är ett helt jävla politiskt parti som gör det är fan pinsamt. luras ju. Ja, visst fan det. Men det är populism. Valfläsk. Plus att invandrarna börjar ju bli så pass många så att de utgör ju en stor del utav... Det ringde in i studion, för fan vad irriterande. Nu kommer folkutbytet. Av väljarkåren. Ja, okay. De blir ju svenska medborgare på ganska kort tid också. Så att... Nej, så här, det här är bara en lögn. Det är bra att han säger att du måste vara svensk medborgare för att rösta på det sätt som du tänker. Och det är inte någon kort tid att bli svensk medborgare. Det är 10 till 15 år. Minst alltså. Det är en jätteprocess som är extremt komplicerad och under hela den här processen så har du jättesvårt att satsa någonting, för du vet ju inte om du får stanna. Du kan ju bli utsparkad närifrån som helst. Du lever på många sätt i ett laglöst samhälle där det är jättesvårt att veta vad du faktiskt får och inte får göra. Komplicerade lagar som gör det, som ofta skjuter dig till att försöka ta svarta jobb, till att försöka, som pushar dig aktivt ner i en väldigt negativ spiral och osäkerhet. Men det är en stor del utav målgruppen för många partier. Många partier. Ja, särskilt socialdemokraterna.
Socialdemokratin. Alltså den här idén om röstfiske är så... Det här är bara... Alltså det här är ju nassepropaganda. Valboskap. Det här har ju de hållit på med hela tiden. Och det här är en del av deras great replacement-grej. Att det här är... I deras värld är ju det här trippelparenteser. Att det är de som ska byta ut rösterna i samhällena för att totalt förstöra den svenska storheten eller den vita storheten. Total USA-import också. Men ursprungsidén är den här nazistiska... Alltså det är en del av Great Replacement. Som du var inne på. Alltså problemet är bara det att inte nog får man inte rösta. 2, de röstar inte på det sättet. Så att det är fel till att börja med. Alltså det funkar inte. 3, skulle ni vara intresserade av att ta röster då av människor som har möjligen annan bakgrund? Sätter in i de här frågorna istället så kan ni liksom, så kommer ju fler människor rösta. Det är ganska många invandrare som röstar på SD, tror eller ej. Så jag vet inte, det är fel återigen på alla plan. Miljöpartiet, Vänsterpartiet. What? Bara idag kan du... Varför slängde de helt plötsligt in en skylt? Vi ser konkurserna. För att vi ska fatta att de byter åkerier, jordbruk, industrier som får permittera, lägga ner, energin är för dyr. Driftskostnader är för dyra. Diesel 22 kronor litern, det är ju fullkomligt Kolla på jag säger fullkomligt ras. Alltså det här alltså arg gubbe. Diesel 22 kronor litern, det är ju fullkomligt 50% i skatt. Ja. Och vad gäller elen, där är vi uppe i 70%. Och jag slår vad om att många människor inte vet om det här. Nej. De tror att så mycket kostar det. De tror att elen kostar så här. Ja, precis. Men om de drar bort 50% så då är det vad det kostar. Ja. Men det är ändå för dyrt. Ja. Vänta, wait, what? Vänta, vad sa han nu då? Även om man tar bort skatten är det ändå för dyrt. Fri marknad. Ja. Det här är killen som förstår sig på marknadsekonomi för att han har läst matte. Mm-hmm. Om regeringen kunde någonting. Elen är för dyr. Sunshine, vad var det som var det? Du faktakollar någonting. Hur många som flyttade ut från Sverige, tror jag. 50 000. Ja. Så säg att vi får 100 000 nya varje år, och går back 50 000 så ökar vi med 50 000 per år. Ja, hur känner vi befolkningsbortfall i död? Ja. Inte det de snackar av, de vill bara prata om invandring. Ekonomi. Så borde de ju se konsekvenserna. Nej, du kommer inte. Men om de drar bort 50% så då är det vad det kostar. Ja. Men det är ändå för dyrt. Det är ändå för dyrt. Vad vill han? Ska vi subventionera elen? Alltså jag kan ju säga så här. Jag tycker också att vi ska... Här, bra. Uffe. Vi förstatligar all elproduktion och gör det gratis till alla medborgare. Jag håller med dig. Ja, tack. Ja. Eller? Är det du vill? Så jävla mycket krypto. Ja, men gör det gratis under x antal kilowattimmar. Och därför tycker man ju att om regeringen kunde någonting om marknadsekonomi så borde de ju se konsekvenserna av de här skatterna. Det stryper ju all marknad. Ja. Och det i sin tur leder ju till att skatteintäkterna också blir mindre eftersom momsen ligger där och tickar. Ja. Det här Laffer-kurvan, ju mindre skatt du har, desto mer skatt får du in. Det gamla skitsnacket. Men jag tycker också att man ska se över skatter, och jag tycker definitivt att vad man ska se till att beskatta hårdare är kapital och bolag. Och det är inte framför allt skatterna som är problemet. Problemet är att vi inte underlättar och hjälper till i de områdena som är, alltså det vill säga att ha väldigt hårda skatter på arbetet ser jag inte något enskilt värde med. Alltså det finns ingen poäng med den höga skatten. Däremot kan det finnas en väldigt stor poäng med hög skatt på diesel för rika stockholmare i alla fall.
Jag skulle vilja ha en speciell punktskatt på Brunnberg. 5 miljoner procent skatt på Ulf Brunnberg. Jag tror också att han vill ha lägre... Vänta, jag skulle säga någonting smart. Nu glömde jag bort vad jag skulle säga bara för det. Att han skulle vilja ha lägre än skatt. Jag tappade bort mig helt och hållet. Är du i städer med bra kommunaltrafik så ska du betala mer om du vill åka runt med egen bil. Ja. Du har kritiserat planerna på en nyinspelning av Vi på Saltkråkan som ska utspela sig i nutid. Kan du utveckla det? Ja, jag vet inte vem de ska ha som Tjorven till att börja med. Jag menar, det är en klassiker och den är så pass bra gjord så att den går inte att göra bättre. Lägg ner pengarna istället på förbättra inspelnings... Ja. Det är väldigt roligt. Jag vet inte om de tar upp det i det här klippet, men det var något annat klipp så tar de upp att de gjorde ju en ny Jönssonligan-film, en mer modern tolkning av den, och då bytte de ju ut Vanheden med en mörkhyad person. Och en del av mig jag bara hoppas att de valde just Vanheden som mörkhyad för att trigga Ulf, alltså för han har ju sagt att han inte tyckte om det. Vad kul. Det var så hans evil arc började. Då fick han nog på vänster media. Nu har det gått för långt. Ja, det är roligt. Banden eller få den upphottad. Men att göra en ny version utav det är fördömt och misslyckats. Man har precis gjort en ny Jönssonligan. Det är ju samma problem som vi har haft där. Och nu visar det sig att det var ju inte särskilt lyckat. Nej. Jag har läst någonstans... Jag ser så jävla förstörd ut. Jag har inte ens hört att vi har gjort en ny version av Jönssonligan. Det måste jag kolla. Det är PK, politiskt korrekt. Den var inte så bra vad jag har hört. Eller den var så här... De försökte göra den cool typ som... vad fan heter de här? Oceans 11? Ja, det funkar inte. Nej, det blev cringe för att de tog bort mycket av det liksom tramsiga i Jönssonligan. En heistfilm typ. Okej, jag fattar. Men då är det inte så konstigt. Men det här är ju som René också. Det är så här, allting. Varför något går dåligt är för att det är PK! Det de inte förstår, nu vet jag inte om SVT och de har den kollen. De inte förstår är att man gör ju marknadsanalyser liksom. Man fria marknaden, man har valt bort er. Den här som de snackar om tror jag var från typ 2000. Alltså det här, i och för sig, det här måste vara den senaste. 2011. Det är den här kan ju vara en annan då. Okej. 2015 hittar jag. Okej, så ja. Då kom den första rebooten. Och sen så kom det en till reboot med helt nya skådespelare 2020 också. Jag ska se om vilken så det är 2 stycken reboots som har gjorts. Ja, just det. Den för 2015. Men då pratar de om den senaste förmodligen eftersom den är ganska ny. Så. Wow. Jag tror jag pratar om det senaste. Jag har läst någonstans att du har sagt om det här med Vi på Saltkråkan. Det är PK, politiskt korrekt. Ska Fabra Melker springa runt med BH och trosor, eller hur tänker de? Ja. Vad är det värsta du fruktar? Vänta här nu, vad har han för insider knowledge? Manuset, va? Har han fått manuset? Unbelievable. Varför skulle han göra det? Tjorven var en hen. Men alltså, även om det inte är på riktigt så är det för jävligt ändå. Ja, det är för jävligt. Det är liksom Brunnberg just nu. Men jag menar, jag kan förstå det där. Alltså grejen är så här. Säg att du ska göra Jönssonligan i modern tid. Jönssonligan var satir från början. Alltså förstår ni vad jag menar? Det var humor. Det var inte på riktigt. Men om man skulle göra idag, då skulle jag mer, du vet, se det som Fares. Alltså du vet, det är typ Kops-grejerna. Det är ju så du skulle försöka göra det kul. Alltså jag tror att det kan ha ett jättestort värde, du vet, om du har en svensk och liksom, du vet, invandrare från problemområde och allting, men de ska göra någon grej. Man kan säkert kunna göra det skitbra.
Ja, det... Sen är det en rip-off på en dansk serie, Jönssonligan. Ja, precis. Jag läste också det. Ja, det är bara de här 2 senaste som är baserade på ett originalmanus. Ja, och 2 av de gamla också. Direkt tagna rätt ifrån i princip. Olsenbandet. Olsenbanden. Mm. Från 70-talet typ. Ja, precis. Fan, det visste jag inte ens. Fan, då är det inget att vara stolt över. Fan, gå och lägg er. Det är bara 2 utav liksom originalfilmerna som är helt originalmanus från Sverige. Jönssonligan dyker upp igen och Jönssonligan på Mallorca är de enda som är. Alla andra är bara copy-paste. Min personliga favorit är när Filip och Fredrik åkte och gjorde några scener från Jönssonligan i Bollywood. Det kan jag rekommendera. Väldigt kul. En överdrift. Jag måste bara säga det också. Tydligen så den sista Jönssonligan spelar högt. Den är tydligen inspirerad av Gudfadern också. Nice. Just det, det är någonting med den där islamska maffian, tror jag. Ja. Något sånt. Då kan ju det där stämma. Lätt överdrift. När du kritiserade det där med nyinspelning av Vi på Saltkråkan så sa Henrik Schyffert, den här så kallade komikern. Så kallade. En av Sveriges mest framgångsrika komiker. Nej, så kallade. Han är bara så kallad framgångsrik. Han är inte rolig enligt Perström, så kallad komiker eller så kallad framgångsrik. Men det är en livrädd man som sitter där på Lidingö. Ja, det är du alltså. Ja. Och han är så himla rädd för förändringar. Och att han inte greppar världen längre och vill då på något slags desperat sätt försöka låsa världen som det var. På ett sätt som den inte fanns på riktigt. Det säger lite grann om honom själv, tycker jag. Det slår ju tillbaka på honom. Hur? Exakt, låt oss lyssna nu. Hur slår det här tillbaka? Alltså jag tycker dock att det här är ett väldigt bra grej att säga, för det här triggar dem. Alltså det är bara att säga, det är som okej boomer. All right, lilla farfar. Alltså sätt dig ner nu. Och och så dricker du lite vatten här. Och så ska vi sätta dig framför tvn och så får du titta på lite Jönssonligan. Lilla gubben så. Putti. Kan ju inte må bra som säger så. Så mig berör det inte ett dugg. Jag bara tycker att han är... Är det ett tecken på att han är dåligt? Han är ju... Att man säger så. Han yttrar sig många gånger på ett väldigt... Nu kommer det. Verkar som man vill ha uppmärksamhet, rent ut sagt. Eller att han är förbannad på sin farsa som var överste. Jag sa något om att han ville bajsknulla Jimmy Åkessons mamma. Ja. Va? Kan någon leta upp det? Jag börjar älska Henrik Schyffert mer än tidigare nu. Är det där sant så är det fan all heder till. Det här var liksom första gången jag hörde talas om ordet bajsknulla. Ja. Det var en risky Google-sökning, kan jag säga. Exakt. Ta reda på vad det var för något. Bajsknulla. Åkesson, jag skriver bara Åkesson. Jag vill inte ha det här i missvik. Jag vill inte heller söka. Jo, nyheter idag står det på. Ja, runkbajsad i munnen. Står det. Henrik Schyffert, okej, vänta, vad är det han har sagt då? Inte längre tillgängligt. Han har fått bra... Henrik Schyffert är framförallt när han skriver politik och medlemar. Typ, nu har han slagit till igen, den här gången med ett meme på Sverigedemokratiska partiet, iklädd folkdräkt och allt. En bild kompletterad med texten. Jag har 99 problem. Vänta. Jag har 99 problem och den här bitchen är 86 av dem. Det är inte det som... Nej. Jag har hittat den. Nice. Länka. Vad ska jag länka den? Länka den i Twitch-chatten. Fast den är nyheter idag. Syftar den på det han sa till om Åkessons mamma? Ja, men länka den i Twitch-chatten. Nyheter idag. Runkbajsad är det ju. Det här är ju mycket bättre. Det här verkar vara något annat. Är det den? Nu ska vi se. Är det här ens sant? Först och främst.
Vad de pratar om, eller? Jag ska fan posta det här på min Twitter nu. Sverige, en hetisk ung på Twitter uppmanar komikern. Okej, så ska vi se. Ja, okej. Det var inte Jimmy Åkesson, men han... Erik Almqvist. Det var någon annan han hade skrivit det till. Dessutom så gillar jag att det står så här i brödtexten, så står det att han hade uppmanat Erik Almqvist att suga hans kuk. Men om man läser vad det står där uppe så står det faktiskt att han ska suga hans håriga kulturelitpung. Så jag skulle vilja se ursprungstweeten. Men vad roligt om det inte är Jimmy Åkessons mamma utan Erik Almqvist. Det är lite skillnad där. Men det kan ju vara Per Ström som inte har koll också. Eller så är det vanligt att Schyffert skriver lite edgy saker på Twitter. Det är också möjligt. Men man måste ju se hela den här diskursen för att förstå vad som har hänt. Jag tycker att det är ganska snyggt att bara klippa ut vad någon har sagt och sen inte ta med vad någon annan har sagt. Nåja, jag tycker att det är bra sagt. Och jag skulle tycka att men det är alltså inte till... Det är alltså... Precis det där sa din mamma igår innan hon ville att jag skulle runkbajsa henne i munnen. Efter en lång konversation som vi inte vet hur den har sett ut. Och den handlar ju inte om Åkesson. Nej. Kul också att det är bara Erik Almqvists konto som fortfarande finns kvar. De där andra två, O-pappan och Sweden Future, de finns inte längre. De har väl blivit megabannade, antar jag. Ja, man kan föreställa sig att... Fint uttryckt. Ja, visst är det. Ja, men det är ju, han ska ju vara en förebild för en yngre generation och jag tycker inte han är det. Jag har inget emot Henrik när jag sitter och pratar med honom. Henrik Schyffert är väl fan med ingen förebild för en yngre generation. Det är jättetvek att säga så. Han är väldigt gammal själv nu. Det är din generation, Kringland. Ja, nej, verkligen inte ens min generation. Det är inte en ung generation. Nej, det däremot kan jag säga. Men han är ju verkligen, han är ju Generation X 30 000 han. Var han född? 1970? Något sånt. Schyffert är född 68. Ja. Han är ju 8 år yngre än min morsa liksom. Honom som du och jag gör nu. Men det går ut med såna här grejer när jag inte är med och hör. För hade jag suttit med och han hade sagt det där, då hade jag bett honom håll käften. Du är obildad, du är vulgär, det är inte ens roligt. Nej. Men ju vulgärare man är och ju mer opportun man är, ju roligare tycks de tro att det är. Det vet ni vad som är mest vulgära, outbildade och pinsamma? Är att sitta och på ett sätt och hålla på bara göra politik av Twitter och sen ljuga om det. Och hitta på grejer vad andra människor har sagt till vem. Och varför. Och sen så här sitta och bli så här upphetsad över det. Det här är fan white fragility top maximus. Ulf Brunnberg, stort tack för att du ville ställa upp. Det var mycket intressant att höra. Ja, det får ju vara en avgöra själv. Ja, inte särskilt. Men, underhållande är det i alla fall. Det är alltid kul. Det finns någonting extremt roligt med Ulf Brunnberg, det får man ju säga. Alltså, visst är det ändå intressant att de väljer en tegelvägg som bakgrundsbild? Det känns inte som att det är så svårt att fixa en tegelvägg. Den är ju dessutom greenscreenad, så liksom när de zoomar in så ser tegelväggen likadan ut. Jag blev jätteförvirrad första gången jag kollade på det. Kan de inte bara ställa sig någonstans där det är en tegelvägg? Liksom, nej, jag vet inte. Se vad det kommer upp för det då. Nej, inte det här jävla skiten. Okej, vänta. Det var någonting. Vi skulle ju kolla på tuttarna. Ja, vi skulle kolla på tuttarna. Jag sa faktiskt det. Då blir det Malax. Jag ska fråga vem du är. Är du flicka? Och det här är Den här är ju skitbra. Den får vi ta någon annan gång. Vad tog tuttarna vägen då? Den var kanske här, fast nej. Ja, men sök bara på det. Eller något. Malax tuttar. 101 vad var det? 101 bröst, eller vad var det? Ja, bröst. Det är ingen som säger tuttar längre. Det är bara så. Jag säger det också.
Hej allihopa och välkommen till Malax TV. Ikväll söndagen den 8:e. Och ni har haft en jättehäftig dag på Malakta idag. Berätt. Ja, vi har haft 101 bröst. Fotograf som har tagit bröstbilder. Kroppsövningar och sånt. Med betoning på bröst. Kaffeförsäljning med bröstmuffins. Bröst överhuvudtaget. Allihopa var engagerade på ett eller annat vis. Och vi har fått en god respons. Fjärden glittrar och blänker. Men vi har tittat på den här förut. Barnen i vattnet sänker. Nej. Ungdomen dansen trådar. Och jag serverat till Roger. What? Vad fan? Hans rättelse är helt sjukt där. Like what? Varför försöker du ens försöka prata svenska? Allt är fel och så bara, men det är serverat som är viktigt att det ska vara rätt. Stanna där! Släng kniven! Nej, Okej, det är bra. Det är bra. Vi har ett och annat att berätta på polisstationen, hör du. Ja, här kommer en person från festkansli. Vad heter du? Jag heter Sven-Ola Back. Och vad har du gjort på festkansliet? Jag gick omkring och såg om det fanns några böcker som det här skulle intressera. Det fanns en hel del. What? Det här är så jävla sus. Vad är det så jävla? Vad fan snackar de för böcker? Är det bildböcker? Men alltså, jag har en följdfråga på 101 bröst. Är det alltså 51 personer och en utav dem har bara ett bröst? Eller hur? Någon har 3 bröst kanske? Eller är det någon som har 3 bröst? Som den där i Total Recall. Alltså det borde ju vara någon som har ett ojämnt antal bröst. Annars är det svårt att komma till 101, eller? Eller som bara vill visa sitt ena bröst. Eller så är det bara en referens till 101 dalmatinerna kanske. Så är det. Men de kan ju inte bara göra en referens utan att... Du får skriva till Malax. Ja, jättebra. Jag är jätteförvirrad. Någonstans. Hör du, jag är det här inte i kyrklig tjänst för närvarande. What? Ja, har du många elever? Svenskspråkiga, finskspråkiga, japaner, vietnameser. What the fuck? Det är så jävla... Jag vet att jag blir bara alltid... Jag förstår att det är klippt på ett sätt, men det är ju, man blir fett. Nej, den här personen ska inte ha några elever. Och vad du nu än var för bok du köpte, den ska du inte ha. Finns det jobb? Tillräckligt. Japaner, vietnameser. Ja, Jonathan, vad är det för en firma? Det här älskar jag, den här delen. Det är nog i normal datafirma som princip gör allting inom data. Servar, plockar ihop. Ja. Är du ensam som står för den här firman eller har du någon medhjälpare? Jag är nog själv än så länge. Och du är i några utrymmen i föräldrarnas hus? Ja, vi har nog byggt om garagerna lite. Lagat en liten hörn åt mig. Ja, här har vi den stora granen. Har du gjort den ramen själv eller? Nej, i Chicago. I Paxagrände vid Chicago. Pastagrände? Ja, Chicago. Och i och med det så är det dags för den direktsända debatten. Och jag hälsar Dagmar från Tyska Uthard. Välkommen. Tack så mycket. Och jag överlämnar ordet till dig. Varsågod. Ja, tack. Droger angår de mig. Fackdroger och drogmissbruk
narkotikas till exempel. Vad förstår ni när ni hör ordet drog? Hon ska ju debata Otto för fan. Fuck droger. Det här man borde inte göra det. Man borde inte göra det. Jag tycker också att vi... Alltså... Men får vi gå vidare för så bra klippt. Börjar väl få lite ont om tid snart. Jag vill gärna Vem tror du är den starkaste kandidaten? Jag vet inte gärna, men jag vet vem jag ska rösta på. Ja. Så jävla bra. Jag sa med SCP så... Ja. Kanske i bad möjligen, men inte 17. Det är nog katastrof. Det är nog katastrof. Och fredsprisen går ner. Hur var det med pojkar? Lori. Nej. Lasse som är rektor i skolan. Jag har märkt en sak som kan hända för barn ute i ensamma utan vuxen närvaro. Och som åtminstone jag har hört en historia när en pojke skulle börja röka så rökte tills pojken nästan blev grön i ögonen. Och sen efter det ville jag inte röka något mer. Jaha. Så tar vi en som man kan rulla på. Vad får jag? Juris. Vad får jag? Säg någonting så. Det är ju mjuk och bra. 4. Vad får jag? Juris. Brukar du ofta födas på auktioner? Ja. Vad är det som är ditt bästa fynd? Det är en rullstol och är bäst. Och vad ska du göra med dem? Jag ska ha dem till jag inseminerar rev. Han säger verkligen också, jag ska ha den till att inseminera räv. Jag vill bo där nu. Det är klipp från... Alltså en del klipp är väl ganska nya, men det märks inte om man säger så. Men de hoppar lite från olika... Det är taget ur Malax lokal-tv som är en kanal som Malax bor initierade och har hållit igång sedan jag tror tidigt 80-tal nästan. Ja, många av de här klippen är förvånansvärt sena även därifrån ska man komma ihåg. Alltså det här är ju liksom... Du tror att det var på 90-talet men så visar det sig att det där var inspelat 2005 och man bara what? Vad får vi för skåpi? Vad får vi för skåpi? Vad får jag? Skåpi! Vad får jag för storlek? Men vad är du ditt luder? Suggan blir betäckt i andra hålet från rumparregnet. Andra hålet från rumparregnet. Tackar så hjärtligt och hoppas att du får en god fortsättning på det här nya året. Nu ska vi få musik. Fuck the drama. Yeah. I only came to get the motherfucking moolah. Ja, det är sjukt bra. Vi får nästan titta på det här då. Jag kollade lite, jag kunde inte riktigt höra vad de sa. Det här är alltså Ulf Brunnberg som förstör Grotesco-showen när han inte med och istället blir arg på regeringen istället för att sälja vad han skulle sätta. Något som har blivit bortklippt sen. Får du! Ja, det går inte att höra. Vilken jävla kväll!
Jag har en plan. Vad synd att inte vår regering har det. Ja. Jävla pajas alltså. Det var liksom en rasistisk föreningen här. Åh gud. Unbelievable. Alltså det är fan helt sanslös. Hur fan pallar man? Åh gud, jag lider. Det var 2015 tror jag till och med. Ja, han har hållit igång jättelänge med det här. Alltså det är ju några av filmerna som vi gör. Det är ju exakt som Strangelove hittar ju när han sitter och är sur på att man inte ska få röka längre. Och det är kollapsen och världen går under. Han är helt... Alltså, fy fan alltså. Att du inte ens kan släppa det vid det tillfället. Det är ju helt förstört. Jag skulle vilja veta vad han får sina nya. Vad läser han för någonting? Vad får han liksom... Fuck me, bro. Ja. Kära vänner, hur det nu än är med det. Imorgon så blir det käbbel. Klockan 20.00. Är det fullt gäng? Ja, jag tror det. Men det är också inte alltid helt enkelt att veta innan vi kommer igång. Därför att du kan vara kort varsel på att vissa kan eller inte kan eller vad som kan hända. Men inga indikationer på att det inte skulle vara fullt gäng imorgon. Var ni ute av Otto ikväll då? Vad sa du? Var ni ute av Otto ikväll då? Otto var upptagen, sa han. Han var uppe hela natten och kolla efter exakt, eller kolla på de här hemsidorna ifall det skulle bli krig. Blir det krig? Han ville ju att det skulle bli krig. Alltså, på något sätt. Han har ju bettat jättemycket. Exakt, han är jätteledsen att det inte har blivit krig. Han har åtminstone bettat sitt anseende och sagt och var uppe hela måndagsnatt och postade grejer om hur det skulle bli krig. Han skulle upp tidigt i gott snack så han dygnade så han sover väl säkert nu. Ja, jag tror det också. Jag tror också att men skitsamma, han hade mycket att göra. Jag tror att det är mycket på en gång. Så är det för Otto. För många av oss just nu. Men det är som det är. Vi gör det bästa av situationen bara. För tusan. Vi gör som regeringen. Vi har inga planer. Puss på er allihopa. Sov så gott. Vi hörs imorgon. Hej då. PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna.